Hi everybody, Gene Simmons here. For the past 3 years, I've been working on something that I've wanted to share with you my entire life. I've gone through hours and hours of music I've recorded and written over the past 50 years. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Så välkommen allihopa till nästa Voltpodd. Nästa podd och Voltpodden som vi inte trodde vi skulle behöva göra. Men Daniel har ju gått här i Stockholm varje lördag och demonstrerat med plakat att Roger har fel och Volt 4 ska göras. Och han har valt 10 låtar som han tyckte att Roger missade, men samtidigt så tror jag att det var någon låt som Roger hade med, eller så har jag blandat ihop någonting. Jag tror inte det. Ska vi reda ut lite saker här innan vi kör och säger att det här är del 4? Ja. Visst är det 170 låtar som ligger i den här volten? Sisådär. 166 eller sådär, 165 eller sånt där är det väl. Ja, och vad vi har gjort tidigare, vi har haft 3 stycken avsnitt som har handlat om volten. Och det har väl varit 10 låtar i varje vi har haft. Ja. 10 som vi tyckte var bäst just då. Och sen Nej, det var inte att Roger tog ut 10 stycken låtar från olika tidsperioder som han tyckte var viktiga. Så att man det är skillnad på... sammanhanget. Inte att, sen tyckte han ju om vissa mer än andra, men de var viktiga. Det var väl så, Roger? Så dagens avsnitt är bara oviktiga låtar då, med andra ord? Ja, det här är ju bara vad Read between the lines, Roger. Read between the lines. Ja. Så fortsätt med presentationen där. Men det betyder alltså att då har vi i storleksordningen 120 låtar kvar som är varken viktiga eller intressanta. Har jag förstått den här gruppen rätt då? Ja, tills någon gör en revolution och börjar gå den här demonstrationståget på lördagar med plakat att ett Volt 5 måste komma. Och det kan ju vara du, Bernt, eller Johan. Jag kommer inte göra det, för jag har fått så mycket doser utav Volten redan. Ja, jag kommer inte heller göra, jag har gjort min del. Så att den enda som kan göra en revolution, det är du, Bernt, och Johan. Ja, det kanske blir det faktiskt. Jag ska köra igenom det totalt. Ska vi se om vi har missat någonting. Men nu har du Johan jättefel på din mikrofon. Har jag? Ja, för det knastrar och brakar som fan. Ja, det ska vi ha fått till. Ja, så att då stoppar vi där och så tittar vi om vi gör en pitstop på Johan Wallin. Ja, så ska vi idag ska vi fira någonting så trevligt som Gene Simmons Volt. Nästan 200 låtar släppte. Vilken grej, det har ju nästan ingen gjort. Den största boxen i världshistorien, va? Nu måste jag fråga, var det 150, 170, 200? Så skulle du väl säga att det är 500 låtar? Ja, men jag sa ju nästan 200. Jag har ju gått i Gene Simmons-skolan, man ska överdriva lite grann. Okay. Världens största box, hur grymt som helst. Och vi har ju redan gjort så att Roger har ju hittat 30 jättespännande låtar. Så han tog ju mycket av det göttaste. Men jag kände ju att här finns det en skiva som jag kan bygga av låtar som är kvar. Som är 10 gånger bättre än Asshole. Det finns så pass mycket bra på den här boxen. Men jag måste fråga dig här då. Vad är det som skiljer smaken mellan Roger och dig då? Är du flummigare eller är du mer melodisk eller vad är det? Jag tror att jag har en liten fäbless för 90-tals Gene. Gene hittade Struck Gold där innan Carnival of Souls där i trakterna. Helt plötsligt hittade han en stil som passade honom. Det började ju med Unholy. Han hittade tillbaka till mörka Mean Gene. Och helt plötsligt gjorde han jättemånga bra demos med lite, vad ska jag säga, hårdare tongångar i låtarna. Och där tycker jag det finns en drös. Vi kommer att höra många idag som jag tycker ska kunna bli någonting jättespännande som är mycket, mycket bättre än det mesta på den här Asshole-skivan som kom 2004 tror jag det var. Ja.
Ja. Den var jättebra, det sa alla Nej. som var på release-grejen hos Jeans. Alla hyllade den då. Inklusive dig, Marco. Ja, jag också. Precis. Jag Nej, men också. vill man se vad panelen tycker om den, så finns ju ett avsnitt på den här Hell och Hallelujah Ja. programserien där Bernt och Marco, kommer ihåg, de gillar den ganska mycket, men jag tycker att det här upplägget vi har idag med 10 låtar från Volten, det som blev över, skulle kunna bli en kanonskiva. Men du sa att det här var Gene Simmons guldålder, 90-talet, och du har ju själv fastnat i 1985, så hur kan du lyssna på något som är från 90-talet? Ja, Du borde ju gilla Asylum Gene där när han ser ut som en transa. Ja, titta, du har ju en trans-t-shirt ja. på det, massvis med regnbågsfärger och grejer här. Då kan jag ju tala om för Daniel då. ja, en är från den tiden, vet jag. Ja, Ja, det är det du ska säga. det är flera som inte är från 90-talet. Nej, jag vet ju ungefär när de är gjorda. Jag är ju inte så borta. Utan det finns några från mitten av 80-talet. Ska vi titta hur kreativ du var här inför den här grejen? Då, där du försökte marknadsföra den för vår grupp här. Jaha, Att okej. du hade demonstrerat färdigt och vi sa Ja. okej, kom fram nu och visa vad är det du vill. Ja. Då kom den här. Och du har ju varit jättekreativ här nu har jag förstått. För du har ju absolut inte använt AI, kan jag inte tänka. Nej, jag ritar den själv. Ja. Ja. Bra det. Jag har en fråga till Roger. De här låtarna, är de i D-moll allihopa eller? Nej, jag har faktiskt inte kollat dem. Fiss. Du använder ett program men du kollar det där med då? Nej, jag har inte suttit och gått igenom alla låtarna på det sättet. Jag har bara lyssnat på dem och sen har jag tagit fram Har du inte det inbyggt i det? Ja, det där är D-moll. Nej, han brukar spela på gitarren och känna efter. tror jag. Aha, du måste känna efter. Ja. Okej. Ja. Men det här omslaget, vad tycker ni andra? Jag tyckte det var riktigt bra. Lite den här Absolut. 70-talsfeeling med en liten klisterlapp där uppe i vänstra hörnet. Och... Det känns ju som att du inte köpte den nyaste skivan som låg i backen utan du var tvungen att ta en som vad är det där? Är det VG minus eller något Ja, sånt? det där skulle nog vara G, tror jag. Men det roliga med det här är att det där är väldigt inne att göra en skivomslag som ser ut så där. Ja. Kolla på nya artister så har många så här vintagekanter och det ska se slitet ut från början. Okay. Det är jätteinne på många omslag nu för tiden. Marco, betyder det här att man kommer göra som man gjorde med jeans en gång i tiden? De här som var slitna redan från början. Är det det som är framtiden nu? Att man kommer ge ut LP-skivor som är liksom färdigslitna? Så att det är de som ligger på din vardagsrumsbordet för att visa att du lyssnar på skivorna. För de flesta som samlar på vinyl, till och med Johan Wallin, de lyssnar ju inte på skivorna. De bara lägger där i hyllorna så här. Och så går de till Spotify och lyssnar sen istället. Nej. De slitna jeansen har ju gått ännu längre. Nu är de ju trasiga istället. Ja, nu är det hål i dem. När ni pratar mycket om jeans så kommer man att tänka på en gammal sån här meme som får runt. Och det var ju först Måns Zelmerlöw i jeans. Ja, ni vet ju Måns. Och sen nästa bild, då var det Gene, alltså stavad som Gene Simmons, i Måns. Den var lite spännande, den bilden. Ja. Fast nu är det ju som så här, jag håller upp en skiva här nu. Den här, oj jävlar vad stort det har varit. Den här ser ju liksom så här tafflig ut redan från början. Ni ser att det är sprickor och grejer och sånt där. Nej. Det här är en 10cc-skiva som heter Are You Normal? Ja, den såg väldigt tråkig ut. Ja, men sen har ni den här. Det är Rogers favorit det där. Den där. Jag har alla hans skivor och de är signerade allihopa. Du var tvungen att säga jag har alla och de är signerade. Den här är inte signerad, Roger. Vad dåligt, Bernt. Dåligt, Bernt. Jag har till och med Maxi-singeln och singeln på Jean Beauvoirs syrra Malou Beauvoir och hans förra ex Ann-Sofie Lasko. Vilka är det då? Det är andra personer. Men, edit this out. Har du den här då, Marco? Eller förlåt, Roger, med autograf? Det borde det, för han lever fortfarande. Ja, inte intresserad. Det här är bra skit, ska ni veta. Ja. Så. Okej. Ja.
Nu gick ju han på pisspaus här, vår vän Johan Wallin, så att vi får vänta innan vi sätter på en låt. Vilken trög start vi fick. Det är en väldigt hård start idag här. Men om vi börjar prata om första låten då som du har valt, det är ju Chrome Heart. Ska jag prata om den? Varför jag har valt den? Ja, säg varför du har valt den där. Nu har jag har ju försökt bygga det här som en Gene Simmons-skiva, och då vill jag ha en snabb öppning. Jag vill ha en ganska tuff öppning på en Gene Simmons. Det här är en liten hårdare skiva än vad Asshole var. Den tyckte jag var lite mesig. Utan jag har försökt hitta en snabb låt med lite tuffa riff, och då tycker jag det här passar som en öppning. Sen är det ju kul att Paul Stanley stal ju den här titeln och gjorde då Heart of Chrome på Revenge. Så det är ju en typisk Paul-grej. Han har ju tagit titlar förr från Gene. Han tyckte inte den här dög, men han tog titeln. Så en stark, snabb, hård öppning på skivan. Det var det och det ska vara Gene och Bruce som har gjort den här, va? Nej. Ja, vi får fråga Roger, får vi höra lite. Bakgrunden ska vara så enligt Kiss Recordings. Ja, för den här låten, det är den från 1988 vi ska lyssna på. Det är Bruce och Gene då som har... Ja, det var ju det jag sa, ändå sa du nej. Ja, men den här låten egentligen kommer ifrån 1982. Aha. Och den hette då Chrome Goes Into Motion. Det var Genes bidrag till Kiss Killers-plattan nämligen. Och den vart ratad då? Ja. Så att de tog den versionen och så la Bruce på nya tunga drivande gitarriff på den här låten. Och den här var ju med även på den här kassetten som Gene gav bort till Heavy Petting 14 september 83. Jaha. Det var inte tillräckligt petting i den här låten då? Nej, men den kassetten innehöll ju 5 låtar. Det var ju några, jag ska se om jag har. It's gonna be alright, We won't take it anymore, Anyway slice it, While the city sleeps och Chrome Heart på den kassetten. Vilka hits! Men några är bra där. Nej, men jag tycker ljudbilden är ju väldigt tidigt 90-tal på den här. Den är ju tyngre än allt på Crazy Nights och Hard in the Shade och de där låtarna. Men från början så var den skriven av Gene Simmons och Howard Rice. Från början. Okej, och Howard Rice var ju med på, var det Asylum han hade med en Secretly Cruel och sånt där, tror jag. Ja. Ska vi lyssna på den här nu? Ja, tack. Om den är så bra som... Här är en perfekt öppning. Som Daniel. Hård Gene-skiva. Nu hoppas jag att ljudet är tillräckligt högt, så får ni säga till. Jag tror att det är för högt. Det kan aldrig bli för högt. Jag har sagt lite här nu. Nej, inte den tonen, tack. Nej, jag har inte börjat det men... Vad är det med Bernt? Vill Bernt säga nu? Japp, då var det ännu ett pitstop vi har haft här. Det är lite tekniska problem idag, men så kan det bli när man lyssnar på svåra volter. Och först ut var ju Chrome Heart. Och vem vill gå ut med den här? För jag hann ju bara säga oj oj, och sen fick inte jag säga någonting mer, för då var ju Daniel upprörd här. Så Daniel, du får väl börja. Vi kan göra men jag kan säga oj. Jag tycker att Daniel börjar med alla låtar så att han får säga allt det positiva först. Okej. Ja, och sen blir låtarna sågade av alla kanske, andra. Kanske. Vi får se. Ja, det blir spännande. Nej, men jag tycker att det här är en jättebra intro på en lite hårdare Gene Simmons skiva. Det är ett bra driv i låten. Det är ett coolt riff.
Gene sjunger den fint. Sen får vi alltid tänka att det är en demo. Alltså, jag tänker ju det här i en revenge-produktion, så skulle det här vara en grym rocker, och vilken öppning jämfört med mycket han gjorde på Asshole som jag blev väldigt besviken på när den kom ut. Det kändes som en konstig blandning. Den här skivan som ni kommer att få höra idag är mer streamlinad. Den är genomtänkt. Vi öppnar A- och B-sidan på ett genomtänkt sätt, och vi kommer att avsluta hela skivan på ett genomtänkt sätt. Och det här tycker jag är en jättebra öppningslåt. Vilken grym låt som aldrig fick se ljuset. Okej. Då kan jag ta över efter hybrisen Daniel här nu, som hyllar sig själv som skivproducent här nu. Och kan göra en skiva. Ja, den här låten är väl... Det finns någonting spännande i den. Det är ett gitarriff, men kanske... Jag vet inte om den hade passat på Revenge riktigt. Hade den gjort det, då hade man fått göra om den rätt så mycket. Men vi kan ju alltid stoppa in den i vårt favoritalbum. Och det säger inte vi vilket det är, för då får ni följa vår podd, så vet ni vilka favoritalbum vi alltid brukar stoppa alla låtar vi tycker lite så där. Så där skulle jag lägga den. Hot in the Shade. Du skvallrade du ju. Ja, sorry. Ja. Den där Hot in the Shade börjar bli många plattor nu. Alltså. Ja, dubbelplatta. Det ligger på 30 låtar tror jag. Ja, Amat är väl uppe på 4 plattor nu tror jag. Efter Johans. Ja, Johan stoppar in alla låtar i den, ja. Just det. Men det beror ju också på att nu för tiden så kan man ju enkelt ge ut en deluxeutgåva som har en CD till. Och då har man 2 CD-skivor. Och då får man plats med nästan 40 låtar. Så att det är ju inte ens svårt. Du tänkte så du, Bernt. Okej. Ja, det var ju en smart grej. Vi kan ha en deluxeutgåva utav Revenge då. Ja. Mm. Ja, jag kan ju ta vidare. Jag håller med. Bernt har aldrig vad han tyckte om låten. Ja, men jag satt och lyssnade på den, så tog den bara slut. Och så tänkte jag, va? Ja, men du har väl laddat upp hemma med den här en hel vecka i alla fall minst. Nej, det hade du inte. Ja, alltså så här kan jag berätta för alla er som sitter och tittar. Det är ju på det här viset att man har ju inte bara Kiss i örat, som en del hävdar. Oj. Så kan det bli. Oj, du hör Daniel. Oj. För vi har ju haft låtarna i över en månad tror jag snart i alla fall att lyssna på. De har funnits i flera år. Ja, det har de, men den här skivan som Daniel har producerat har funnits en månad. Mm. Roger? Ja, jag tar över då. Jag håller med Daniel. Det är drivande gitarriff i den här som tilltalar mig. Däremot refrängen så sjunger jag bara Chrome Heart och sen är det instrumentalt. Hela refrängen, Chrome Heart. Perfekt. Och så Chrome Heart, De hade kunnat fyllt ut de här med lite text också, så hade det här blivit ännu bättre. Men det här var väl en demo? Ja, fast det om man brukar väl spegla det som ska bli färdigt. Ja, inte allt. Inte Gene Simmons-demon inte. Nej. Men jag förstår hur Roger tänkte lite grann som om man tänker take it off. Ja, du tänker take så. It off. Alltså att de andra bitarna är inte riktigt ifyllda än. Nej, men alltså låttiteln är ju helt värdelös. Chrome Heart. Och så dick, man bara... Ja, men där skulle man kunna lägga till någonting som förklarar lite. Ja, men det är en bra poäng. Ja. Det var det jag reflekterade på. Men som sagt, bra driv. Jag vet inte om det skulle passa på Revenge. Jo, kanske man gjorde om den lite. Hade den passat på Hot in the Shade då? Ja, där passar ju allt in. Jaha, det var det bättre än många låtar där. Lätt. Jaha. Vad säger Johan då? Nej, men jag tycker att det är en intressant... det lilla vi har hört, så absolut. Men jag får lite referenser till Anyway You Slice It. Det är bra. Lite grann, jag älskar Anyway You Slice It. Så att, nej men absolut. Men som de andra har sagt att det är ju en demo. Och det är väl lite kvar att jobba på. Men absolut så har det ju den har ju en potential att bli någonting. På Revenge, ja, varför inte? Jag tycker det ändå är anmärkningsvärt att han har den här kvaliteten på demon och sen valde han att ta in såna här... Han köpte ju en massa låtar till Asshole. Det hade han inte behövt göra.
Det här är ju mycket bättre än flera av de låtarna han köpte som var de mesiga töntlåtar. Men de var ju med stora artister. Frank Zappa, Bob Dylan. Ja. Men det kan, Jag ju tänker faktiskt, på... det kan ju vara så att Gene inte gillar den här låten, hur den vart till slut. Nej. Han kan ju glömt bort den liksom. Eller någonting. Ja, absolut. Jag tror mer på det. Alltså. När han satte med så missade han sin gamla... För det var nog en stor låda med många kassettband. Alltså, ja. Ja. Okej. Finns det någonting mer att säga? Hade den passat på någon skiva? Du tycker Jag tycker att den hade passat på om man hade släppt en till soloskiva. Asshole 2. Eller någonting annat än Asshole. Så den var ju perfekt för att visa en liten tyngre Gene. Jag har försökt hitta låtar här som liksom skulle kunna passa på en skiva och du får en känsla för hela skivan. För jag tycker ju Asshole är som ett potpurri av olika låtar hit och dit. Och det skadar liksom skivan. Den känns väldigt... Och så var det ju faktiskt, om man ska välja, redan på hans soloskiva från 78. Han är inte så mycket för att hålla ett tema eller en känsla i en skiva, utan han vill ha alla möjliga grejer. Är den här för mesig för Cannibals of Soul? Ja, jag tänkte precis säga att jag tror att den här skulle kunna ha haft en framtid. Nej. Den hade inte passat in. Men fundamentet för den här låten drevs in i Hate sen. Ja, men den är inte... Ja, men den Chrome Heart är väl det är ju inget smörkt. Jo. Nej, det finns inget mörkt i den där. Ja, men vad hade vi på nummer 2 då? Vad är nästa låt då? Ja. Ska vi gå vidare eller har Bernt absolut. problem? För Bernt ser lite problematisk ut där. Ja. Då går vi till nästa låt. Turn to Stone. Det låter farligt. Det ska vara från 93. Och då ska han ha lekt tillsammans med Tommy Teijer. Ja. Februari 93 till och med. Igen. Ja. Och introt är inspelat på ett hotellrum. Ja. Men det är lite coolt, februari 93. Det är inte långt efter de la ner Revenge-turnén, för den gick ju till nästan sista december. Så han var het här, Gene, och ville spela in mer musik. Han var på G. Ja, och Tommy Teijer är inblandad också 93 här. Ja, han var ju inblandad redan på Hot and the Chase, så han var ju där Ja, han har ju gått korridoren. Inte på att Peter Criss var förbannad Får på honom. jag då fråga en sak? Vissa av er här är ju musiker och andra är ju lite kunniga. Vad hade man för någonting på ett hotellrum 1992 att spela in på? För det är ju inte såna här fyrkanalskassettgrejer som man hade kanske 5-6 år innan. Vad hade man då? Jag tror man började med att spela in på en kassett. Men sen har man ju tagit den här vidare och det här är gjort i någon studio. Det här. Ja, det är gjort i en studio. Ja, ska vi lyssna? Ja, då kan vi lyssna. Ja, då kommer det Turn to Stone som Daniel har valt som låt nummer 2. See you walk down the street, carrying a heavy load, side to side, looking sweet. My mama told me about girls like you. She said, son, don't ever bite that bait. Just 'cause you can quote from the Bible, baby, that won't make you a saint. Then I walked in a room, smelled the cheap perfume. I saw you standing, baby, all alone. But it was too late, ain't no turning back. Just one look and I'm turning to stone. I'm turning to stone. Hard as a rock now, baby. Stiff as a bone. Alright. I'll give you lots of pleasure, honey. You give me lots of pain. Ja, vilka fina grejer. Det här är ju verkligen, för oss som gillar 80-talskiss, så är ju texten en blick tillbaka. Det handlar ju om att få stake egentligen, låten. I turn to stone, hard as a rock. När han ser en snygg tjej. Det är ju klassisk dålig 80-talstext och det gillar man ju.
Sen är det ju Sleazy Gene. En sån här skön liksom Sleazy Gene-låt som är perfekt som nummer 2 på skiva. Efter den här hårda öppningen så introducerar vi den sleaziga Gene, det här lite skitiga, lite mansgrisiga Gene som man gillar, som man har kört genom hela 80-talet. Sen tycker jag det är en rätt bra inspelning. Den låter ju bra, den här demon. Bra sång, och så är det skönt att lyssna när han gnuggar på sin bas där och sjunger om hur han blir tänd på en kvinna. Jättebra 1-2 punch i början på den här presumtiva skivan. Det här skulle ha varit 1 miljon gånger bättre än början på Asshole. Nej, kanske inte. Han hade ju faktiskt någon bra låt i början på Asshole. Sweet and Dirty Love, kommer jag ihåg. Den var rätt bra. Aha, Vad bra, då kan jag ta över direkt här, för det var ingen av som han reagerar överhuvudtaget. Det här är 1985, 1986, det här är Legs, det här är Sleeping Bag och alla de andra låtarna som kom med ZZ Top under den här tiden. Så att låtarna var ju helt rätt i tiden. Och sen så tror jag också att Gene Simmons har kommit över sin beröringsskräck med I was made from loving you och den berömda du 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 du, eftersom han nu har utvecklat sitt du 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 i den här. Och sen så tycker jag om hans talsjöngande, vilket vi har hört i låtar efteråt som faktiskt har kommit med på skivor. Och här är bra grejer. Det kan vi lyssna på flera gånger. Då kan jag ta över ditt du. Det sabbar hela refrängen. Nej, har vi inte haft den diskussionen förra veckan när vi pratade om att Marco gillar du på en monsterlåt och du hatar du på den där monsterlåten? Han har svårt för det där, Roger. Det är svårt för du. Hans manlighet. Jag är inte så jävla säker på att det är Gene som spelar bas på den här. Det är alldeles för simpel för att vara Gene. Aha. Det är ju bara 2 toner han använder i hela låten. Men han kan väl vara simpel? Det är ju en sexlåt, Ja. det är bara 2 toner. Ja, men Gene brukar inte vara så simpel. Okej. Men det symboliserar upp och ner. Ja, om man tänker så. Men det kan vara han som spelar, men det låter inte som hans karaktäristiska basspelare brukar göra. Ja. Så att helt okej låt. Skulle passa på Asshole utan problem. Ja. Johan då? Ja, jag skulle vilja säga att den här skulle fan ha varit låt nummer 2 på Psycho Circus. Jaså? Ja. Du hyllar den så stort? Vi fick inte så mycket sextema på Psycho Circus och det har jag faktiskt saknat och tänkt på många år. Den här skulle ju fan, istället för Within, som var väl låt nummer 2 på Psycho Circus, va? Stämmer. Om jag minns rätt. Nej, men den här tror jag med riktig produktion och nej, men jag gillar den här låten. Det är liksom man kommer i bra stämning. Så låt nummer 2 på Psycho Circus. Do it now! Det är en bra inspelning också. Att det låter ganska färdigt på något sätt. Ja, sen kan jag hålla med om att det låter väldigt, alltså basspelet är simpelt för att vara Gene, men samtidigt så kan ju han ha valt att spela simpelt också. Absolut. För att han alltså låten, han tyckte att det passade in. Men intressant låt. Det är länge sedan jag hörde den här faktiskt. Så att, låt nummer 2 på Psycho Circus hade varit mumma. Ja. Det var väldigt mycket positiva Ja, Marco. Ta det lugnt. Ta det lugnt nu, Marco. Nej, jag har inget. Det börjar ju bra, men det här... Jag måste ju hålla med om att det här, eller vad de sjunger, det är lite blekt. Det är inget Tarzan-vrål eller någonting. De hade kunnat hoppat över den biten. Så det är lite först är det jeansex, sen blir det Tommy Tjejer-sex i refrängen. Så här lite blekt och dans och sånt. Marco, Så att, jag tycker att den här är lite... Det finns väl någonting, men det är lång väg att gå fortfarande. Det är ingen Calling Dr. Love. Du är inne på och tänker på Tarzan Boy kanske. Och det är lite mer åt Rogers håll. Ja, Tarzan Boy är ju lite mer Roger. Han gillar ju lianer och grejer och sånt där. Han gick väl bort till AIDS, va? Gick han bort till AIDS? Du vet, han hängde för länge lianen där, så då blir det sådär. Nej, men... Lianen gick av.
Vad ska man säga? Är det mellanmjölk och sånt här? Det finns ju någonting spännande. Det är ju demo fortfarande. Det kanske finns någonting. Men hade den passat på någon skiva? Nej, inte Psycho Circus tycker jag inte. Och... Asshole. Den slår ju ut jättemånga låtar på Asshole. Det är ju bättre än 7-8 Vilka låtar där. då? Den här Morning Glory? Eller Den kan man ju ta bort. den hette inte det, va? Jag kommer inte ihåg. Det är någonting med Morning Glory betyder ju morgonstånd. Jag tror inte. Men var det inte så den hette? Jag tror inte. Var det kanske? Nej, jag kommer inte ihåg. Heter inte den här låten I Turn to Stone? Ja, det kanske Ja, det kanske det är. Jag vet inte. Jag har har bara demolåtar hittar ju bara liksom bootleggers på vad de heter. Det finns ju ingen namn på dem egentligen. Så att det är lite spännande. Lite mellanmjölk som är lite spännande. Så här, men den pillar lite i grevet. Ja, det där jag håller med. Waiting for the morning light. Är det den du menar? Ja, och då det kommer Morning Glory. Det var inte, det blir lite Morning Glory kanske. Den är inte rolig. Är inte det också sån här i början på den också? Den är jättedålig, men Marco älskar den låten. Ja, det är så här, söndag morgon, du ligger där med Morning Glory. Varsågod och lyssna på den. Jag lyssnar på annat. Den är jättebra, jag lovar Marco och Bernt tyckte ganska bra om den. Det är en förförisk låt, en förför. Prova en morgon där hemma på en söndag morgon. Så får du se vad som händer. Du vet, du kommer bli chockad. Du kommer bli så här, shit, vad hände här? Nu går vi vidare. I wanna rule the world. Yes. Det här, nu får du förklara, Daniel. Varför har du tagit den här nu då? Nej, men jag tyckte att nu hade vi en bra 1-2 punch här i början. Nu vill man ha en lite mer ikonisk låt som man kan sjunga med. Ett av de avsnitten vi spelade in för inte så länge så var det här monsteravsnittet. Då tycker jag de valde konstiga titlar. Wall of Sound är inget du kan sjunga med. Och det fanns flera sådana titlar. Det här är ju någonting. I wanna rule the world, I wanna rock and roll all night. Alltså det är en bra titel. Och det är ju typiskt Gene liksom att jag vill vara the man. Så jag tycker titeln är jättebra. Du drar ner tempot lite grann. Du har en lite mer sing-along-låt som nummer 3. Det skulle kunna vara en singel. Första gången jag hörde den här låten tror jag var någon sån här grejer som läckte från Psycho Circus. Den är från den perioden. Ja, sessionerna. Det var någon dålig Paul Stanley-låt. Men redan då tänkte jag, jädrar vilken bra refräng. Jättebra refräng att sjunga med och man kan liksom växa. Refräng, eller låttiteln är tagen från Master of Flash. Ja, det kanske den är. Ja, han plockar ju, han Frankenstein nu hela tiden. Men jag tycker att det här varit en bra, och sen är den lätt att sjunga med. Det är en bra refräng, alltså den sätter sig fort. Och sen, så det var därför. Och sen är det ju delar från I Am Yours som man har plockat in här också. Och sen är det ju han Warren Leader som har skrivit den ihop med Gene. Han är ju trummis under namnet Styx Sardinia från Steel Panther. Jaha, det var så fan. Okej. De lirar ju fortfarande. Ska vi lyssna på den här låten som hade gjort Magnus Uggla glad? För det ska ju vara lite Motte Hoppel-vibbar i det här. Så att vi får väl se. Det vet jag fan om jag håller med om. Det ska vara det enligt de på Kiss Recordings där. Okej. Om Magnus Uggla. Ja, får se om Magnus Uggla blir... Ja, han gillar ju dem om han blir glad. Visste du inte det? Det är inte hans favoriter. Jag vet att herr Uggla är väldigt förtjust i Motte Hoopel. Det är ingen snack om den saken. Men jag bara tänkte på hur kunde Kiss Recordings veta att det var en Magnus Uggla-låt där? De visste inte det, men jag visste. Men när ni säger Magnus Uggla, hur blev han mottagen där? Han spelade på Sweden Rock i år. Han var gudomligt mottagen. Alla farhågor föll och där föll Sweden Rocks hårdrockstämpel också. Ja, så att nu är det en rockfestival och det står ju på namnet Sweden Rock så att det är mer en rockfestival. Ja, så de hittade väl hem, om man säger så. Ja. Med Magnus han fick ju hela publiken att sjunga trubaduren liksom. Ja, häftigt. Ja. Den som Bernt sa inte var en hit. Alla kunde den. Hur var det där nu? Det där vet jag ingenting om. Det finns... Nej, direkt när det är olämpligt så vet du ingenting. Kung i bar måste väl ha gått hem rätt. Det var inte heller någon hit, sa Bernt. Jag har väl sagt att Vittring var en hit, har jag inte det? Ja, den som inte var en hit. Ja. Nu kör vi den här. Nu kommer den här. I wanna rule the world. Nu blir det spännande här.
här var ju spännande. Det här var ju inte Motto Hoople, det här var ju Bowie. Fast med en ny sångare. Ja, fast Motto Hoople kan ju vara lite nära ändå. Nej, Jag det här tyckte att är en påminner om vissa Bowie-låt. låtar. Ja. Men nu låter vi Ska jag börja? Du ska inte börja, det är ju dina Ja, jag får alltid grejer. börja. Okej, ja. Nej men ni hör ju vilken bra refräng det är. Jag kan ju bara tänka mig att stå där på en Kiss-konsert. I wanna rule the world. Alltså den känns så len i munnen när du sjunger den. Det är en perfekt refräng. Och så gillar det här call och response som är ju kanske en passning bakåt till Beatles eller någonting. Passar jättebra på en Gene-låt. Den är ju egentligen en ganska soft låt, men jag tycker ändå den känns kraftfull. Gene är ganska duktig på att kombinera det där. Till exempel i Going Blind, en ganska soft låt men den känns stark. Många gånger lyckas han med det där. Jag tycker inte Paul har den där förmågan, men Gene kan sjunga en låt och den känns liksom kraftfull. Tänk dig hela publiken stå tillsammans. I wanna rule the world. Och så kör de bara trummorna och alla bara sjunger med Gene. Alltså vilken live-låt det kunde bli. Och varför den inte hamnar på Asshole. Där du har grejer som vad de heter Dog och If I Had A Gun. Och det var de är inte roliga. Alltså det var ju katastroflåtar flera. Det här skulle kunna bli en jättefin låt. Men den här det var är ju en till sorg. Psycho Circus. Ja, men det blev ju aldrig använd. Nej. Jag kan berätta... Gene-skivan kom ju långt senare. Ja, men vi hade ju en låt som låter så här redan på Psycho We Circus. Are One. Ja. Ja, Och den hatar du. Nej, inte hata, men jag tycker den här är mycket bättre. Det här är ju en kopia på den. Nej, du missförstår. We Are One är ju ett plastigt försök att skapa den här kumbaya-känslan mellan fansen och bandet. Det känns plastigt, det känns fabulerat, påhittat, det är inte äkta. Det här kan ju alla sjunga med i. Och I är ju alltid bra att använda en låt till. I wanna rock and roll all night. I love it loud. I wanna rule the world. Den är ju fan tyngre än de andra. Aha. Oj, han var hård. Får jag fråga en sak, Daniel? Jag håller ju ständigt på att sortera min CD-samling. Och det stämmer ju det som du säger, att det är många låtar som börjar på I. Men varför är det så få band som börjar på I? Det är liksom bara en liten... Det är som Q. I och Q, det är de där bokstäverna som inga band vill heta någonting på. Ja, förutom Queen då, men det är en annan sak. Ja, vad kul att du säger IQ. Ja, det var medvetet, ska du veta. Och Bernt, gillar du alla låtar som börjar på I? Nej, men jag gillar nästan alla band som börjar på I, därför att de har ansträngt sig. Ja. Och nästan... Jag tänkte på I Still Love You. Ja, precis. Jo, men absolut den. Ja. Tycker jag... I Stole Your Love. Ja, det är bra grejer. Nej, men... I Was Made. Men vad tyckte du om den här då? Ja, förstår ni. Det är nämligen så här att jag blir ju lite glad när jag hör den här, eftersom jag tycker om producentskap. Vissa av Bowies producenter gör ju att han låter som Gene Simmons, som låter som Bowie, som är Motto Hoople. Så att det här tycker jag låter väldigt mycket som Bowie ifrån... Det är svårt att sätta fingret på, för han fladdrar ju omkring. Men jag skulle säga 70-tal, Bowie. Och jag tycker att det är trevligt att det låter lite Motto Hoople. Men det är inte Motto Hoople det låter, utan det är Motto Hooples producent. Och vem var det som producerade alla Motto Hoople-plattorna? Kan det utan till? Nej, för det har jag glömt också. Så att ni ser, det var inget viktigt namn. Men jag tycker om det här, det gör jag. Okej. Ja, jag kan ju fortsätta då eftersom jag tycker den är lite seg. Jag skulle vilja ha den lite snabbare. Men det finns en sak som är ganska unik i den här låten som jag tror fan jag aldrig hört Gene gjort förut. Melodin går uppåt och så går den neråt helt plötsligt. Han brukar ju oftast ligga ganska plant. Vad tänker du på versen eller nej, introt. refrängen? Ja, intro och refrängen går ju likadant. Så att musiken liksom, det går uppåt och sen så dyker den. Det är ganska ovanligt för Gene, för han brukar vara ganska, inte helt rakt, men lite grann så här bara. Men här har han liksom tagit ut svängarna. Det är lite intressant, men jag hade velat haft den kanske lite snabbare.
Men det går ju att fixa om den hade hamnat på Asshole. Det hade varit något. Upp tempot lite. Ja. Och Johan då, är du med? Ja, här? nej, men jag har ju sagt, jag tyckte det var mycket likheter med We Are One från Psycho Circus-plattan. Nej, men jag gillar den här låten och det är väl lite grann en, vad ska jag säga, en återblick till Going Blind. Ska man speeda upp den här egentligen? Gene sjunger fruktansvärt bra. Kunde ha blivit, men samtidigt ska det vara en sing-along-sång så vill du gärna ha lite tempo, men jag skiter i sing-along-sång. Jag tycker att jag gillar när Gene blir lite så här dramatisk och så att nej, jag skulle nog inte vilja ändra hastigheten på låten, men vilket år var han inspelad? 97. Sent 90-tal. 97. Oj, 97. Ja, men den skulle... Ja, i och för sig. Men hade han hamnat på Psycho Circus-plattan så hade det kunnat blivit en tvillingsyster till We Are One. Men hade han kunnat han hamna på Sonic Boom? Kanske. Nej. Istället för Say Yeah. Nej, den ska vara kvar, Roger. Det har vi pratat om. Den ska aldrig vara kvar. Det hade rymts en låt till där. Ja, nej, men Sonic Boom eller Monster hade han väl kunnat faktiskt platsa på. Nej, men jag gillar när Gene är lite sentimental och samtidigt att han är King Kong på samma sätt. Ja. Så att, nej, men jag gillar låten, absolut. Top notch. Ja, ni funderar på vilken skiva de skulle passa in på låtarna mycket. Det kan man göra. Men för mig är det sån... Jag blir så irriterad på att han släppte den här Asshole som var så undermålig när han hade... Alltså skulle han släppt det vi går igenom idag tycker jag är dubbelt så bra som Asshole-skivan. Och kunde han kombinera, ta de bästa från Asshole och kapa bort lite och komplettera med de här låtarna som bara ligger och skräpa. Hade ju kunnat bli en ganska bra skiva. Ja. Absolut. Instämmer. Men funkar Gene som solartist egentligen? Det tycker jag. På din betoning så förstår man ju vad du tycker. Men jag tycker att han skulle kunna ha haft en riktigt bra skiva. Om man hade... Men det är lite grann som Vinnie Vincent. Han behöver lite vägledning. Han kan inte skilja på en bra och dålig låt riktigt. Han ska ha behövt någon som liksom sa, det här passar inte in. Men det här kan du använda. Det här har du ju 2 jättebra låtar. Fast i Gene Simmons det är ingen som vågar säga det till honom. Ja, det är väl Jag skulle ju våga, men det är väl en helt okej låt, men den kunde inte vara på Psycho Circus och den är utdaterad för att vara på Asshole också, för då var den en helt annan jargong på den skivan. Så Marco, du ska få tips. Du ska få en idé av mig. Gene Simmons soloalbum 1978, den förlängda versionen, alltså deluxe-utgåvan. Ja, där hade den kunnat vara med faktiskt. För där hade han ju mycket konstiga låtar också. Så att men ja, helt okej, men den är ju likadan som We Are One och Journey of 1000 Years. Den går ju på samma sätt ändå. Ja, så men det är vi har 2 sådana här låtar. låtar redan. Ja. Vi kan inte ha en tredje. Nej, jag tror att det är det som är anledningen att den inte var med på Psycho Circus. Men putta ut någon dålig låt på Asshole och stoppa in den. Det är ju en kanonreflex. Alla låtar är kanon på den, det vet du. Firestarter och Dog och Black Dog och fan vad de heter. Och... Ja, det blir intressant att se kommentarerna från tittarna om de håller med. Jag litar på dem. Du värver röster här nu. Ja. Ja, det är spännande val, Danielsen. Ja, det är så att det är spännande val. Det här låttiteln passar väldigt bra till Bernt här. Everybody wants. Ja, det vill man. Många hörlurar vill man ha. Ja, det vill han. Så att nu är det ett samarbete, för jag hoppas att det är rätt här nu, mellan Gene och någon Jesse Damon. Ja, han skrev ju också en Silent låt på. Rage. Ja, och Mark Hawkins. Stämmer det, Roger, du som har tittat i... Nej, det är Gene och Jesse Damon som har skrivit låten, men Mark Hawkins spelar gitarr och keyboard på demon. Ja, det är ju väldigt intressant. Ja. Ja. Och den skrevs i 91. Japp, det stämmer. Och Jesse Damon släppte den här låten själv sen på hans soloplatta The Hand That Rock 2002.
Den tror jag faktiskt inte jag har hört. Den kunde vara kul om vi kunde lägga in kanske. Vi får se om vi hittar den då. I sådana. Den finns på YouTube, jag lyssnar på den idag. Ja, var den bättre än den här? Nej, jag tycker han sjunger... Det låter... Han kan ju inte toppa Gene, herregud. I want you, I need you, someone to call my own. Since you left me, I went on, it seems so long ago. But you still love me, you miss the good times we had back home. If you still love me, just believe it. Don't walk away from love. Hey, it's now or never. There comes a time when you want someone to have in the home. Need this forever. Yeah, when I touch your body, I just can't let go. Yeah, everybody needs somebody. Everybody wants to call my own. Everybody wants somebody. Det är ingen som kan. Nej. Har du någon förklaring varför du har valt den här, Daniel, nu då? Ja, det har jag. Alltså, vi började med en 1-2 punch där ganska en tuff låt, en sleazy låt, sen hade vi liksom en ikonisk singalong-låt. Nu vill jag ha lite mjukare Gene där han visar sin känsliga sida, och det är ju faktiskt så att alla vill ju att någon ska tycka om en, och det är ju det den här låten handlar om. Och det är ju det som driver Gene mycket, han vill ju bli omtyckt. Aha. Och jag tycker det är en ganska skön refrängen här, men vi får väl höra vad ni tycker där ute. Då kör vi då. Det där var spännande. John, alltså, Så nu Daniel. Får jag börja? Okej. Nej, men man kan ju höra att den är inte färdig. Han har ju inte skrivit verserna klart, utan det är ju mest refrängen och sen riffar han lite liksom hur han känner. Men jag tycker att refrängen, alltså nu när jag har hört den en gång här så tror jag att ni kommer ihåg den, ni som tittar. Everybody. Ja, det är en ganska stark refräng. Och sen, jag är ju inne i en sån här postapokalyptisk era nu när jag läser böcker. Jag har läst jättemånga sådana där böcker om när det har gått åt skogen och hur man klarar sig. Och det handlar alltid om att det är mänskliga relationer. Det är det som är viktigt i livet. Du behöver någon som gillar dig. Annars blir du olycklig. Du behöver gilla någon. Och jag tycker han fångar det fint i den här titeln. En bra refräng och lite känslomässig Gene utan att det blir töntigt som i Waiting for the Morning Light på Asshole som är en riktigt tönt sång. Men den här är fortfarande stark och du har ett driv. Och jag kan tänka mig live, sjunga med Everybody. Skulle kunna funka jättebra. Så att vilken kanon första sida vi har här på den här skivan. Då vill jag börja nu direkt efter Daniel här nu.
Vi behöver ju inte klanka ner på Morning Light och Morning Glory eller vad den hette, den där låten där nu. Den är bra. Det är bara du som inte har kommit upp i den här årgångsåldern ännu så att du förstår den där låten. När du kommer till 60 så kommer du förstå att man är glad när det händer något på morgonen. Vad det än händer så är man glad. Så att det är en positiv låt. Men den här låten, det var en bra låt. Det var en bra demo. Oj. Så att det här kunde ha blivit någonting bra. Så det är lite spännande att hitta den där första låten så att vi har hört den innan här. Hur den andra färdiga låten låter. För det finns ju någonting, men jag skulle inte säga att den här passar på Revenge. Det gör den inte. Nej, det tycker jag inte heller. Jag skulle i sådana fall kunna säga att det här kunde ha varit en bra låt för Gene på Crazy Nights, men då hade han inte gjort den här. Ja, Men den hade passat på den skivan bättre, för det är den stämningen lite som den hade kompletterat Pauls låtar rätt så bra på den skivan. Tycker jag i alla fall. Så att det var en positiv låt det här. Så att det här var lite tjockare mjölk här. Standardmjölken kom fram här. Vi är lite glada. Får jag ta över? Eller vill Bernt? Jag måste få det här ur mig. Städerskan har gått nu. Så här är det, att när jag hör det här, då tänker jag på Bon Jovi. Och vem är det som är mest känd för att ha med Bon Jovi att göra? Jo, det är en liten farbror som vi, Marco och Roger och jag träffade för ett år sedan. Och som Roger gjorde faktiskt en hel sommarspecial om. Fan vet om inte han har varit och pillat i den här. För att det låter Bon Jovi lång väg om den här låten. Och jag säger inte att det är dåligt. Jag säger bara att jag känner igen det här. Tycker du verkligen att det låter Bon Jovi det här? Vad i låten är Bon Jovi? Är det refrängen? Jag skulle säga refrängen och sen liksom goet i det som leder låten framåt. Det skulle jag säga att det är. Okej. Och från vilken era det utav Bon Jovi är det? Runt den här tiden. Jag skulle säga 89, 90, 91-ish någonstans. Ja, New Jersey-plattan där ungefär. Jag skiter i vilket. Jag har i stort sett alla de här plattorna från den här tiden och de låter som de låter. Ja, de har ju starka refränger allihopa, de låtarna. Det kommer jag ihåg. Ja. Okej. Ja, det var intressant. Och Roger, vem är det jag tänker på förresten? Vad är det för namn jag tänker? Desmond. Jajamän. Desmond Child. Ja. Den här låten, den finns ju faktiskt i 4 olika versioner i boxen. Aha. Vi har en från 88, vi har en från 91, vi har en från Den är okänd och en från 91 till 94 någonstans. Då heter den Everybody Knows och Everybody Wants Somebody. Den heter Everybody Wants och en som heter Everybody Knows. Så den kunde, det är därför den låter lite Crazy Nights. Jag skulle vilja protestera lite grann där för att Everybody Knows står ju till en av dina Volt-poddar. Ja. Det är ju en jättebra låt. Den är inte alls lik den här. Refrängen är ju lika. Everybody knows. Det är väl inte likt everybody. Ja, det är ett ord som är likt. Det kan jag gå med på. Men liksom sångslingan är ju helt annorlunda. Okej då. Jag tycker faktiskt att det här borde vara öppningsspåret på skivan. Lite för tamt. Nej. Nu är inte det här din skiva, Roger. Så det är han som är skivproducenten, Daniel. Här. Men det låter som du gillar den i alla fall. Ja, jag gillar den låten för den här hade absolut kunnat varit med på Psycho Circus utan problem. Jag tror du skulle säga Hot in the Shade. Ja, där ska den också passa. Nej, den är för bra för den skivan. Är det deluxe-versionen då, Roger, du tänker på? Eller den vanliga? Vanliga, alltså Psycho Circus. Ja, där skulle den kunna vara med. Vad säger Johan nu då? Ja, först vill jag dementera ett rykte om att på Crazy Nights-plattan att Kiss lät som Bon Jovi. Förklara det för mig. Det är ingen som har sagt det. Nej, men det är många som hävdar det. Jämför Slippery When Wet med Crazy Nights och så berättar ni för mig, vad är det på Crazy Nights-plattan som låter som Slippery When Wet? När jag har gjort det, då kan jag, för jag har hört båda skivorna. Finns ingen likhet.
överhuvudtaget. En starka refränger. Ja, men det spelar ingen roll. Kiss 87 låter inte som Bon Jovi 86. Ja, men du måste vara lite mjukare i mottagandet när vi säger någonting. Ja, nej, och säga, men jag ska tänka på saker, inte säga nej på en gång. Det där har jag... Johan, du ska få... få en sak här utav mig. Du ska få den här alldeles gratis. Desmond Child, det är vad jag säger till dig. Absolut. Men Desmond Child var väl... Ja, han är han som han är. Men det finns ingen likheter mellan de två albumen. I Fight Hell to Hold You, låter den som Living on a Prayer? Nej, det gör det ju inte. Men det är väl det att stilen kanske påminner. Ja, jag tänkte men precis säga I överlag. Så musikmässigt så lät Kiss och Bon Jovi lät Bon Jovi. Kan vi Ja, låta det är för att bara, Stanley Begin är med där. bara låta det vara där. Nej, men jag tycker den här låten är jättefin och jag hade önskat att den var skriven till Crazy Nights-plattan. Ja. För att den hade... Jag gillar Jeans låtar på Crazy Nights-plattan, absolut. Men jag tror att den här hade kunnat vara bättre än Thief in the Night. Ja, det hade det nog kunnat vara. Vi hade bytt ut Thief in the Night mot den här med en riktig produktion med Ron Nevison. Även fast han inte gjorde någonting egentligen. Men nej, men jag tycker om låten. Vilken låt skulle du ta bort, sa du? Thief in the Night. På vilken skiva då? Crazy Nights, säger jag. Säg inte att det är din favoritlåt nu, Roger. Den är skitbra. Jaha, Ja, men den har ju Wendy Williams gjort. Jaha, det är därför du tyckte om det. Men du gillade låten i alla fall? Ja, absolut. Ja, det är bra. Jag tror vi var helt överens om den här faktiskt allihopa. Ja, det var första låten vi var helt överens om. Ja. Helt och hållet. Så att, då går vi på nästa låt då. We won't take it anymore. Det låter ju som en riktig revolutionslåt det här. Så att det här ska bli intressant att höra Daniel varför han har valt den här. Jag har hört ryktesvis utav Bernt att det är Dagostars nya kampanjlåt det här. Att we won't take it anymore. Stämmer det, Bernt? Det är ju så här att man vill ju faktiskt in i regeringen och då måste man ha en jävligt bra kamplåt. Så det har ju pågått diskussioner mellan partiet och låtskrivarna. Och jag vet inte riktigt vad de har kommit fram till för att jag har inte så pass god insyn i Rikspartiets innersta kretsar. Så du har inte skickat det här förslaget än? Men vi lyssnar på Daniels, varför han har valt den här, så har du en motivering till Dagostaren där då och skicka till henne det här. För hon gillar ju party och röka på och vara full i Auschwitz. Det vill jag varken bekräfta eller dementera. Nej, det bekräftade hon själv, har jag för mig, i ett tv-program. Men Daniel, vad säger du? Jag vill avrunda sida A, första sidan, med någonting lite mer, jag vill ha lite mer action i låten. Jag tycker att den här titeln är jättebra. Jag gissar att han var kanske inspirerad av en låt som släpptes av ett annat jättebra band, 84. Twisted Sister. Exakt. Och den skivan är ju bra. Ja, alltså, ska man lyssna på en bra skiva ska man gå och lyssna på Stay Hungry. En av de bästa skivorna från 80-talet enligt mig. Så jag tror att han har gjort en liten variant på den. Men han har gjort om den tillräckligt mycket för att det funkar. Och den här är gjord, jag minns jag fick någon sån här tape sent 80-tal med Asylum Demos. Då var den här med. Sen vet jag inte om det var en Asylum Demo. Men den kom... Den var tidigare, var 83 eller något sånt. Ja, den ska vara till Lick It Up-perioden ungefär. Ja, sommaren 83 på ett hotellrum i New York. Ja, med en bärbar fyrkanalsbandspelare, Gene som spelar bas och sjunger och Erik Karlsson spelar gitarr. Så det är Gene och Erik som skriver låten. Ja, inspelningen på den här är ju undermålig, men jag tycker man kan ana potentialen och vilket roligt sätt att avsluta sida A på. Han ska ha spelat in den här demon under när han håller på att spela filmen Runaway. Kan det stämma? Nej. Ja, är ni säkra på det? 84 kom ju Runaway, men inspelningen vet vi inte hur lång tid den tog. Så han kanske fick dåliga repliker där och då vart han förbannad där. Ja. Om inte jag är helt ute och cyklar spelar de inte in Runaway precis innan under Animalize-plattans inspelning. Alltså i april, maj, juni 84. Han var ju borta mycket då. Han var mycket borta då.
För den hade väl premiär i november, eller oktober, november. Där, 84. Men en film kan ju pågå rätt så länge ändå, att man kanske har förberedelser absolut. och sånt här. Ja, men hösten 1984 i Sverige på Sergelteatern verkar ju bekant på något vis. Ja, för det står att den här ska ha spelats in under Lick It Up-eran. Det kan ju vara under turnén eller strax efter, och då stämmer det ju rätt så bra. Ja, för som det var med Gene där, han var ju tvungen att rätta in sig efter Tom Sellecks kalender. I så fall var han ju före Dee Snider med titeln om man hade gjort 83. Då skulle de ha släppt den, så hade de kanske fått den superhitten. Ja. Ska vi lyssna på den? Fast den här är väl inte den klassen. Du har vi inte lyssnat på den, Roger, ännu. Nu kommer jag den här. Jag lyssnar på den idag. Ja, men det har inte tittarna lyssnat på. Eller är det lyssnare som ska titta? Nej, det är sant. Ja. Så nu lyssnar vi här. Ja. Nu får du motivera jävligt bra här nu. Ja, men jag tycker verserna finns ju lite att jobba på. Han går ner lite för mycket tempo där de känns lite långsamma. Men refrängen i sig skulle kunna bli en klassisk allsångsrefräng. Jättebra. We won't take it anymore. Det är ju också det här Kiss-grejen att vi är starka själva. Vi går emot going against the grain. Alltså gå emot. Lite rebelliskt. Så jag tycker titeln är jättebra. Verserna är lite... där skulle man behöva göra lite mer. Och sen är ju den här produktionen egentligen under all... alltså det låter ju inte bra. Nej, det är trummaskiner också. Ja, man måste ju tänka på att det här är ju en start, ett embryo till en låt. Och då tror jag att den skulle kunna bli jättebra. Jag tänker ju alltid produktion som Revenge på den här eller någonting. Alltså att det låter så. Och då tror jag att den här låten skulle kunna vara jättetrevlig. Och en bra avslutning på sida A. Okej. Ja, får jag ta vidare då? Ja, jag är chockad här så det kan ta vidare. Eftersom den här demon har ju snurrat x antal år som en Asylum-demo. Jag gillar den inte då, jag gillar den inte idag. Det här är en sån här låt som jag skulle skippa på CD-skivan och hoppa över. För den tillför ingenting. Refrängen är... We won't take it anymore. Nej, man skulle stå där och sjunga. Men, om man säger så här, är inte det här så här typisk låt när Gene spelar in en låt under sin filmkarriär där han måste egentligen läsa på texter till filmerna och lära sig. Så gör han så här jävla dåliga låtar som Roger säger. Nu går jag mer och trallar på att jättedåligt. Nej. Det här var som Murder in High Heels. Fy fan. Nej, den är bra jämfört Nej, den med är det här. lika vidrig också. Murder, fy fan, det är usch säger jag. Fits like det här a glove. var minimjölk som Fits like a glove är en klassiker. Den är jättebra. Det är det bästa som finns, Bernt. Det var ju bara för att den kom med på skivan och inte den här. Eller hur? Ja, men jag dissade den, så nu får du hylla den, Bernt, som du verkar vilja hylla den här låten. Så kör på. Jag vill inte hylla den. Alltså, jag var ju tvungen att... Nu har jag ju trådlösa hörlurar på mig. Så att jag skulle gå ut i köket och hämta mer kaffe.
För jag trodde att jag hade mer kaffe. Men min känsla över när jag kom ut ur köket och skulle ha mer kaffe, det var lite grann som med den här låten. Jag blev besviken över att det inte fanns något mer. Ja, men gör inte städerskan kaffe till det som du har hemma? Nej, hon spelar bara in fotbollsmatcher. Aha, okej. Ja. Mm. Johan Men då? jag fick inget kaffe Ja, och jag jag fick skulle ingen bra säga låt. Det är det jag vill säga. Nej. Jag Det tycker här ser att inte det här bra är ut, Daniel. helt okej låt och kanske skulle ha platsat på Animal Eyes. Vad skulle du ta bort då? Murder in High Heels då, eller? Ja, men Murder High Heels är inte så jävla... Frills in the Night? Nej. Nej. Skulle jag ta bort Ta Heavens on Gene Fire? Lord. Nej, men alltså... Nej, men den här kunde inte plocka bort någonting, utan den här kunde ha varit med som en Gene-låt. Kunde ha avslutat albumet. Jag vet att Gene har fått mycket kritik för att han var så jävla dålig på Animalize, men jag håller inte med riktigt. Den skivan har växt med åren och alltså framförallt Gene-låtarna. Så att nej, man hade kunnat haft en låt till på Animalize, absolut. Och varför inte den här? Med riktig produktion så hade det här varit mumma. Men du är ju känd för att hylla Animalize till och med när det snöar. Ja, Så att det där var ju inte förvånande att det kom. Men alltså... Det är du och Magnus Fredriksson som står alltid på barrikaden med Animalize-flaggan där. Alltså, han har fått mycket skäll för att det är så dåliga låtar på Animalize, men jag håller inte riktigt med. Men Burn Bitch Burn är ju bra. Ja, fan, det är ju Coolt riff. Fits det är like ju a glove. toppsingel. Nej, det är inte på den. Lycka rätt. Nej, men det- den här är absolut, man hade kunnat lagt till en låt till på Animalize och den här kunde ha varit med. Alltså, hade man fått hört den här i riktig produktion så varför inte? Absolut. Ja. Men jag tycker verserna är lite mesiga. Då drar ju bara ett ackord. Jo, Det men känns som någon Här ska annan man låt. gnugga. Ja. Det känns som någon annan låt. Ja, den passar inte riktigt ihop. Nej, det är någonting som skaver alltså. Mm. Ja. Hade Ja, det här det varit gör det sista låten på Animalize, då hade man ju tagit bort den på CD:n bara. Men nej, det var hade lite man för inte. det var lite för stort dipp från Everybody Wants to... We Won't Take It. Det var ju ingen Twisted Sister det här inte. Ja, men då vänder vi på LPn och så hör jag vad som kommer på andra sidan. Åh, vad skönt. Händer det någonting? Eller så hade vi fått en 7-tummar singel till Animalize-plattan med bara den här låten som singel. Ja, Det var kul. någonting. Det hade ju bara vinylnissarna blivit glada för. Ja, men det är Ja. rolig Ja. idé. Vad är det, Bernt? Har det hänt någonting? Browser not allowing to record. What the hell? Så där går det när man har jobbat hos polisen, Bernt. Titta, nu Ja, är så det långsamt det hela Oj, vad tiden. tyst och skönt det blev i lurarna. Åh, nice. Då kommer vi till B-sidan nu då, Daniel, som du har Ja, pratat dig varm om. Det var ju en fruktansvärd avslutning på den förra ja, sidan. du tyckte men det. Jag tror inte fansen håller med. Jag Vilka tyckte fans också då? det var en De som dålig... lyssnar. Ja, Har du för egna fans som håller nej, på jag dig, tänker Daniel? fansen till Kiss som lyssnar på det här kommer att säga att det kan Men de bli har ju bra. lämnat bandet redan, Daniel. Ja. Det... Så Ja, att men vi vad får händer se. nu då? Vad har vi för låt nu då? Heavy Rain som är baserat Oh. på ett tv-spel som kom till PlayStation 3 som var väldigt bra. Ja, det minns jag att folk spelade. Ja. Det var den Fast här- det här är inte, det är inte grund. baserat på det Nej. riktigt. Så att det... Nej. Men det här är ju till Carnival of Souls. Är det mycket depp nu här? Nej, Nej. inte depp ska jag säga. Jag tycker att det här... Vi öppnade ju första skivan, eller första sidan med Chrome Heart som är en ganska tung upptempolåt. Jag vill fortsätta lite det här mörka, tunga temat på sida 2 och starta upp med någonting lite brutalt som är lite Demon Gene. Och det här tycker jag funkar som en start på en sida, så att det är därför jag valt den här. Men det är ingen grunge eller något sånt där då? Nej, alltså jag vet inte, det där grunge-grejen var ju mer att jag tycker ju den här grunge-skivorna är bra. Jag gillar mycket Stone Temple Pilots och Alice in Chains. Men det är ju inte, om man säger, pudelrock, utan det är ju närmare grunge Okej. än pudelrock. Och det tycker jag funkar bra om vi tittar på de låtarna som är med på den här Volt 4-skivan då.
Ja. Men, Ska vi köra den nej, jag eller tänkte har bara Roger något att säga? ja, grunderna kommer ju från Rain Keeps Falling, en annan demo från den här boxen. Ja, Som de då, den är ju från 91, så de behöll ju grunderna då, så Bruce och Gene skrev ju om den, de drog ner tempo på den och de la till tyngre gitarriff. Och sen bridget i den här använder de sen i Within. ja okej. Mm. Du har koll på det där, för det står i mina papper också här. Ja, jag har koll. Bra Roger. Alltså står kan vi inte i lita på dig? Nej, du är inte betrodd att få några papper, Bernt. Nej, det var så det var. Ja. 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 Shoot, få höra hur det låter. Nu lyssnar vi på Heavy Rain. Mm. Do. Daniel, nu har du något att förklara här igen. Ja, nej, det tycker jag är ganska uppenbart att det här är ju en bra låt. Jätteblytung bas trots att det bara är en demo. Sen känner man ju igen vissa element från låtar på Psycho Circus som de har återanvänt, men de lyckades ju aldrig komma upp i den här kvaliteten, utan här tycker jag en renodlad rocker med Gene, med mörka teman och ganska cool text också. Han har tänkt efter lite här i texten, det är inte bara fucken, sacken och sånt, utan här är det lite sköna teman. Sen låter det som att det är Eric Singer på trummor som spelar jättebra. Så att jag tycker att det här är en kanonöppning på sida 2 och slå hälften av låtarna lugnt på Asshole. Så att men sen måste vi också nämna att Paul Stanley, han tittade väl på den låten och sa att nej, den här kommer inte med på Carnival of Souls. Men den där titeln, den plockar jag och så gör jag min låt Rain istället. Ja. Det här låter ju som vilken av låtarna som helst på Carnival of Souls faktiskt. Jo. Och jag tror faktiskt det är Bruce som spelar bas på den här. Kan det vara. Aha, okej. Jag har inga belägg för det, men det låter inte in på den här heller. Jag tror att det är Bruce. För Bruce är en jäkligt duktig basist. Ja. Ja, Paul Berg gillar ju Bruce som basist väldigt mycket. Men vad tyckte du då, Roger? Alltså, den ger mig typ ingenting. Jag tycker originalet på Rains Keep Falling är bättre än vad det här blev. Det är lite mer upptempo, men alltså, jag gillar inte Carnival of Souls överhuvudtaget, så den hade kunnat varit med där, så det hade gjort varken till eller från för mig. Varsågod, men inte, det tillhör inte den här såna här låtar på Carnival of Souls som de är överarbetade nästan, tycker jag. Det är ungefär som man ska tänka sig ett kulturprogram och så måste vi ha med det här och så måste vi ha med det här för att det ska bli riktigt kreddigt och grunschigt. Och det blir så jävla överarbetat istället för att de hade hållit sig till en plan och låtit tungt Kiss egentligen. Det blir lite överarbetat, tycker jag många gånger. Men jag gillar vad han sjunger den här grejen. Han kör bara men det är ju grunden. Men sen har du det här
överarbetade som kommer, som jag har jättesvårt på Carnival of Souls-skivan när det blir för mycket. Man ska blanda in någonting och vi ska vara bättre och häftigare än vad vi är. De hade kunnat gjort ett rakt rockalbum istället. Man glömmer bort sina egna rötter och far vilse i det här trädet. Och ut och ja, Bernt, nu har du huggit på mig flera gånger. Här. Ja, får jag dra en parallell som jag faktiskt har stulit ifrån dig? Det här påminner i så fall, det du försöker säga, det är lite grann som Sex Pistols som ska vara det punkiga när det kom. Och själva verket så visar det sig att de hade ju haft en producent som verkligen hade slipat på allting. Är det lite det du är ute och far efter här? Ja, fast då har man överproducerat skiten tycker jag. Det är lite att man ska lägga in ett sånt parti, det ska in ett sånt parti. För att jag förstår Daniel, han gillar det här tunga riffet. Ja, jag förstår också det. Jag tror att det som för mig blir, det är det här jävla, vad heter det, förspelet innan själva refrängen, vad kallas det? Är det bridge eller något sånt? De har så mycket konstiga ord. Petting. Nej, det är inte, vi ska inte in och pilla där. Vi kallar det petting. Det var ett bra ord. Men den här typen av låtar som på Carnival of Souls, de är alltså indelade i olika delar kan man säga. Ja. Det är liksom ingen rak tråd utan ibland skulle det låta lite så, ibland lite så och så hoppar det fram och tillbaka. Du menar det är lite för avancerat för dig? Nej, det är inte avancerat. Det är inte det att det är avancerat. Men det blir inte lyssningsvänligt om jag säger så då. Oh. Det känns inte Kiss. Man försöker vara... Det som jag hade skrivit här. Hur svart kan Gene Simmons bli när förlorar det här svarta Kiss-känslan? Och det är ju det som många tycker att Carnival of Souls förlorar ju Kiss-känslan för att man försöker bli för tung och svart och jättedeppig när det är ett band som sjunger om sexliv och grejer. De sjunger ju inte att jag har tappat koftan och nu är koftan borta, vad ska jag göra nu? Det är ju inte ett sånt band. Men vad är min kofta? Det sjöng ett band från Vällingby sen. Du kan inte köpa min kofta eller vad fan den hette. Men det är ju makalöst. Det är ju fantastiskt. Det här är ju poetiskt. Vad har hänt med min kofta? Jag har tappat den. Ingen bryr sig om vart min kofta tog vägen. Nej, det är som bransch. Det är ingen som bryr sig om. Det är en fluga. Hette de inte Monica och Bengt eller någonting? Ja, var har du köpt din tröja? Där kom det. Var har du köpt din tröja? Men vad hette de som sjöng? Var det inte Monica och Bengt eller något sånt där? Grova koftorna eller något sånt där. Det är ingen som kommer ihåg. Johan, vad tycker du då? Ja, Johan först och främst så är Bernts, alltså den här ljudgrejen är konstant fast han inte pratar. Ja, det har vi sett. Men det är hans fläkt. Du behöver inte bry dig om det. Nej då, absolut inte. Nej, men absolut. Jag älskar den här låten. Jag tycker jättemycket om Carnival of Souls. Jag förstod att Kiss ville hitta en annan inriktning mot Revenge eftersom det inte varit en försäljningssuccé. Och så ska man komma ihåg att mycket av Carnival of Souls är inspelat 1995, inte 97 när skivan släpptes. Så att jag hade inte haft någonting emot om den här den här låten hade kommit med på Carnival of Souls. Absolut inte, för jag älskar Carnival of Souls. Jag förstod tänket, jag förstod att man försökte anpassa sig efter tidens tand. Ja, precis. Även om skivan kom 2 år senare, för sent. Men det var ju tack vare reunion och alltihop det här. Så att, nej men jag tycker att jag gillar riffet. Jag tycker att det här är en jävligt bra Gene-låt faktiskt. Men du säger, jag kan hålla med att Carnival Souls har bra låtar. Det finns bra låtar, men de är överarbetade många utav låtarna. Ja, det är för mycket jobb. Det är inte Kiss längre. Om vi säger så här då, om reunion inte hade inträffat och Carnival of Souls var den vägen de skulle gå, då undrar hur mycket fans de hade tappat. Ja, men ska vi öppna den burken? Om jag säger så att de hade inte tappat ett skit tidigare. Det var ju bara vi hardcore-fans kvar ändå, så de hade inte tappat några. Vi hade tänkt, men nästa platta blir bra. Du kör på det stuket. Ja, så det har vi ju gjort hela jävla 80-talet redan. Det hade nog varit Revenge-eran som hade säkert följt med Kiss. Och det var ju många som följde med Kiss fram till återföreningen.
Så Men att, får jag bara säga en sak. Kan vi inte göra så att Bernt dödar sin mick när han inte pratar? För det är ju jättejobbigt att lyssna på den här fläkten om man ska vara ärlig. den Det är- går att ordna. Men är det inte Bernt som ska säga vad han tyckte om... Eller har han Ja, sagt men då redan? Jag tror jag var ganska klar med Ja, vad jag stod. du hade sagt redan. Men Okej. om du prövar stänga din mick... Oj, Oj. vad skönt. Åh, vad Vilken tyst det var. skillnad. Wow, ja nu låter det bra. Ja, vi kan väl göra så här nu. Alltså, Ja, sätt på micken Bert när du ska prata. ja. Oj, Okej. oj, oj. Ja, så då går vi till låt nummer 7 då. Mm. She's rotten to the core. Nu får du förklara här Daniel. Varför kom den här nu? Nej, då? men jag tänkte en blytung öppning där med gin. Sen vill vi ha lite sleazy gin. Lite så här domino eller någonting. Lite så här halvt sexistisk gin. Och då tycker jag den här låten passar in bra som spår nummer 2. Och det blir en skön 1-2 öppning på sida 2. Och den här skulle ju ha varit med på Hot in the Shade om den kom, den här inspelningen. Den är från 89. Oj. Den här då blir låten fanns det Deluxe Edition. Ja, den här låten finns ju redan inspelad till Rock'n'Roll Over-demosarna. Jaha. 76, redan därifrån. Det är Bruce på gitarr. Sen har ju Lita Ford släppt den här på albumet Time Capsule, va? 2016. Time Capsule, alldeles rätt. Ja. Here comes trouble, screaming at midnight. Yeah, a lone wolf rider, raised up on hell. I took a man with a devil's hand. Ain't got no use for rule, it just takes me down. Take your last dollar, throw you out the door, and kick you in the teeth, girl, but you'll come back for more. Hell bent, no, Mr. Clean, you're got a good girl, mean. Oh, he's rotten to the core. When evil rides, you're gonna feel it, rotten to the core. Lie after lie, you'll hear it. He'll take you to the limit, push you off the top. You'll never get enough. Ja. Och det är Lita Ford som sjunger, det är Gene som spelar bas på den och det är Bruce som spelar gitarr och Roger Carter som spelar trummor på den versionen. Den måste vi nästan lägga in också, det vore ju kul. Du missar Silent Range, ska pilla på den här 91 också. Ja, de pillar på allt. Ja. Ja. Det Men det var ju Gene Simmons husband. Så att Ja. Men den här måste- är från 89, det är för Hot in the Shade-sessionen det här är ifrån. Stod det i Gene Simmons kontrakt när han tog med band i sitt skivbolag där att jag kan använda er när jag vill? Undrar om Han det stod frågade så. nog inte utan han bara gjorde. Han tog det för givet i Ja. sådana fall. Det känns lite så. Ska vi lyssna på den här nu Ja, då? för honom. Absolut. Sleazy Gene. Så Lita Ford har sjungit den också. Spännande egentligen. Påminner om Footloose eller något sånt här. Raggarlåt. Well, here comes trouble crawling up my spine. Better cut out on the double. I ain't wasting time. I try to talk, but I just can't speak. My bones are strong and my nerves are weak. Yes, it's right to the core. Every day, every night. I know she wants more and more, but feels so good, it feels so right. Let's play with her, let's play with fire. She's got a hold on my desire. She's rotten to the core, but I don't care. Yeah, she's greased lightning.
it's tongue in cheek, and it feels like a whiplash. Har inte han använt det där Grease Lightning förut i någon låt? Det finns en film som heter det också. Ja, men det var någon annan låt där på Monster det kom upp där. Ja, men Säkert. Han vissa återanvänder. Ja, vissa textrader här användes ju i Nobody's Perfect också. Ja, En annan demo, och den påminner ganska mycket om den här låten. Ja. Jag tycker det är en skön raggarlåt det här liksom. Han glider fram där och det låter som han får ragga på någon brud. Skönt, den låter bra den här låten. Vilken epok utav raggare tänker du på då? Nej, men jag tänker ju på den här Gene Simmons som glider fram med den där bilen i Domino-bilen. Okay. 90-talsraggen. Den typen, och så kör den där. Den passar så bra. Jag får mer en känsla av filmmusik så här, när de ska åka till stranden och surfa eller något sånt där. Alltså. Ja, men det är också lite grann röra sig, det är fint, det är härligt, det är på gång någonting roligt. Så jag tycker att det är en bra uppföljning på den här tunga första låten. Du får en liten mjukare här andra spår. Ja, den är helt okej låten. Jag gillar inte bara titeln på en Rotten to the Core. Den skulle heta... Ja, men det är en dålig flicka som är bra flicka. Ja. Jag vet inte. Nej, det är helt okej. Jag det är kan bra hålla med. driv i den. Hitten är ju konstig egentligen. Ja. Det kan jag hålla med för. Men här är det Gene som spelar bas. Det hör man ganska tydligt, för han håller på med sina tjuleflutter hela tiden. Vad är tjuleflutter för något? Ja, men han spelar inte som musik. Han lägger till massa extra grejer. Har ni tittat på den här gubben som analyserade Blessed to Kill? Ja. Då blir det ju mycket det här att Gene Simmons lägger till mycket grejer. Ja. Det är därför jag säger att vissa av de här demosarna där det bara är typ två... Jag tror inte det är han som spelar. Nej, där, alltså. Okay. Vad tycker jag om den här? Det är ju en typisk Gene-text. Och om du säger att den är från 76, då är han ju sitt esse i groupies-världen där och badar och håller på. Så att det är konstigt att han överlevde det faktiskt. Det är konstigt egentligen att han fick någon sjukdomar. Men... Kanske han fick. Ja, men inga farliga sjukdomar. Det var ju många som fick farliga sjukdomar. Det var det jag tänkte. Den farligaste fanns ju inte då. Nej. Så att, ja, den kom helt plötsligt konstigt igen. Bara konstigt. Nej, men det var ju någon som gjorde något med en apa i Afrika. Och sen men det där säger man bara. Det där är nog bara skrön. Det tror inte. Jag tror att det är någonting annat. Det är aliens. Man kan lika bra säga att det var en alien som kom och juckade och så vart det fel. Gene Simmons har själv sagt i en intervju att det berodde på det. Det kommer jag ihåg. I samband med Volt-släppet så sa han faktiskt. Jaha, okay. Men det är ju en typisk Genes grej. Han har ju ont i bollen och allt möjligt och det ska tömmas och ha sig sådär. Det kunde ha blivit någonting. Det är väl lite sån här låten som kom på Revenge där. Vad hette den? När han åker i sin Cadillac och sjunger. Domino. Ja, det är lite åt det hållet. Ja, men det tycker jag. Han gillar kvinnor med lite kraft och piska som bestämmer över honom. Ligg still där nu, gubbe. Nu ska det köras. Det är lite Gene Simmons det där. Så att han är inte så bra på att styra som Johan berättade. Att det är ju inte mycket att höra för Gene Simmons. Man har sett han på 6 videos. Så att det är bättre att han håller sig till såna här dominos och elaka flickor, tror jag. Så att helt okej. Det finns nog någonting att bearbeta på, tycker jag. Men ska den ha passat in på Hot in the Shade? Ja, det gör väl allt egentligen, men... Nej, nu är det orättvis, Roger. Men jag tänkte knocka ju flera låtar den här på Asshole. Det är så jag tänker hela tiden. Du refererar hela tiden. Du är jätteelak mot det fina men jag är så albumet. besviken på Asshole när han hade så många bra låtar. Den här skivan vi går igenom idag, den är ju mycket bättre än Asshole. Varför använder han inte det här? Han måste ju ha varit brain dead. Han måste ju ha glömt bort alla bra grejer han har gjort. Och så köpte han ju in en massa låtar. Ja, norska låtar. Jättemånga låtar på Gene Simmons Asshole har ju inte han skrivit ens. Nej, det är sant. Det var viktigt med Frank Zappa och Bob Dylan. Bedrövligt. Jaha. Ja. Bernt i sin Morning Glory där. Nu är kvällsljuset borta där. Hur går det för det? Ska jag vad sa ni? Skulle jag ta fram den eller vad sa ni? Nej, du ska inte ta fram. Vi förstår att du hör då, för det är mycket ljud hemma hos dig. Ja. Men vad tyckte du om det här She's Rotten to the Core? Är det bland dina favoriter det här? Ja, nej, men det här måste jag ju säga. Det här är en typisk Kiss-låt från valfri era.
Och där jag tycker att det här är Gene Simmons som han ska låta. Med ett ljud som ska låta som han ska låta. Ja, men ni fattar ungefär vart jag är på väg. Du känner tyngden alltså? Nej, men jag är väldigt nöjd med den här. Jag tycker att, men var inte det en låt på 70-talet som skulle heta Rotten to the Core som aldrig kom? Ja, men Roger nämnde ju det att den har ju suttit där nere i pungen sedan dess. Från Rock'n'Roll Over-inspelningarna. Ja. Så att så har det varit sedan 76 där. Att den har suttit där. Och så. Men du är nöjd med den här låten, Bernt? Ja. Okej, då går vi till Johan Wallin. Ja, Nej. alltså den gamla demon tycker jag är jättecool. Men den här är ju inte inspelad 76. Nej. Nej, Rotten to the Core. Den har jag på någon skiva någonstans. Ja. Ja, nej men absolut. Men hade han platsat på Hot in the Shade? Absolut inte. Där har vi redan 15 bra låtar. Så att jag vet inte var vi ska placera den här någonstans. Love Gun? Nej. Tycker du det? Ja. Love Gun? Istället Ja, för den är en bra låt så den ska vi inte ta bort. Men det är ju en snuskig skiva så den funkar ju där. Ja, men Rotten to the Core. Ja, men Love Gun skulle jag säga. Man hade kunnat lagt till en låt till. Absolut. Inte Unmasked då? Nej, den ska vi inte ta bort. För det är Unmasked är för pop. Den är för poppig. Det kan inte ha sånt här brutalt sex. Ja, nej, men Love Gun hade han med riktig produktion så hade han platsat där, absolut. Aha. Häftigt. Eller fjärde sidan på Alive 2. Nej, varför ska vi kasta bort låtar på den? Jag tänkte vi skulle lagt till en låt. Nej, Kiss kastade bort alla låtar redan där en gång. Och det var mycket bra låtar de kastade. Vi ska inte lägga några fler låtar där. Nej, jag tyckte Love Gun var rätt så bra val faktiskt, tycker jag. Ja. När det ändå är från den tiden också. Så att allt snusk hamnar på den skivan. Ja, det är ju en snuskig skiva. Ja. Det är ju Love Gun, Pull the Trigger, I Stole Your Love, Plastercaster, vi ska gjuta av den och allt möjligt. Så Human får vi det är lite anmärkningsvärt att döpa en skiva till Snoppen. Det är ju ganska... Den är inte döpt till... älskar pistoler som man gör i USA. Snoppen. Love Gun. Okej. Hade det funkat i Sverige om vi hade döpt en låt till det? Eller skulle det kanske... På 70-talet hade det funkat, för då var det mycket konstiga namn på skivor. Men tänk så här då, att Gene Simmons döpte låten till precis det där ordet. Ja. Och då kommer ju ingen engelskspråkig person att förstå, utan de kommer tycka att det är it's a heavy word, it's a heavy title, man. Så, nu går vi på nästa här då. Det är en problematisk inspelning idag, tack vare att Daniel ska visa volten här. Så det är något omen. Är det mitt fel? Det är något omen i det här. Allting har gått fel. Roger har gjort någonting kanske. Det funkar fläckfritt här. Ja, nu går vi till Hands of Fate. Det är en rätt så ny låt du har plockat in. Ja, det här är ju en lite nyare låt. Det är en 90-talslåt. Lyssna. Nej, 2000-tal. Ja, till och med så sent. Ja, 2007, så gammal. Har inte producenten koll på skivan här? Men är den så sen? Ja. Ja, i så fall har han ju verkligen grävt djup. För det här låter ju som någonting som skulle kunna vara på de här hårda skivorna på mitten på 90-talet. Nej, men det jag gillar i den här låten är ju dels hur han sjunger den, men också det här tunga riffet. Sen det här Hands of Fate har han ju använt i jättemånga låtar, så titel kanske man skulle kunna göra någonting med. Men blytung. Så nu går vi från, vi hade en tung låt i början på sidan, och sen körde vi då den här lite sexlåten, och nu går vi tillbaka till lite mer tunga Gene. Du kan ju inte placera den här på Asshole, för den är redan släppt nu. Nej, så den här ska jag hamna på någon annan skiva. Ja, men Asshole 2. Ja,
Det är i varje fall Gene och Tommy och Erik som spelar på den. Och den är inspelad i en replokal först. Och sen har Gene tagit hem den och fixat den i sin hemmastudio med hjälp av teknikern Pat Reagan. Jag tror att spelar inte han keyboard eller någonting på någon Hot in the Shade-låt eller något sånt där? Alltså. Jo. Eller var Ja, visst det vet är det, va? Keyboard. Ja. Keyboard, okej. Ja. Aha. Häftigt. Ja, jaha, vi ska lyssna. Okej. Ja. Ja. Jag trodde han skulle komma med mer. För jag trodde du skulle babbla på ännu mer där nu. Men då lyssnar vi här nu då. Ja, men det är lite intressant när du säger att den är gjord 2007 för att den här skulle inte ha funkat på Sonic Boom som höll på att jobba mot då för 5 öre. Det här är ju en låt som är gjord för Carnival of Souls. Det gäller, alltså, om man kollar tematiskt, han använder ju mycket av de här I am Jekyll and Hyde, Crawling up your spine, Primal Scream. Alltså det här är ju för hårt för Sonic Boom. Så textmässigt skulle det aldrig kunna funka på Sonic Boom eller Monster heller. Men som en låt på den här presumtiva Gene Simmons soloskivan så är den ju perfekt. I am pleasure and pain inside your brain. Jag gillar texten men den är ju väldigt Carnival of Souls-aktig i texten. Så jag undrar om man har skrivit den här kanske texten några år tidigare känns det som. För det här känns ju exakt det de var ute efter på Carnival of Souls. Men vilken bra låt, vilket bra riff, vilken bra sång. Blytung. Så att det här tycker jag är en perfekt låt att stoppa in här på andra sidan och väcka alla som håller på att somna här nu på andra sidan. Det här är bra grejer. Alltså, då kan jag få hoppa på här en gång. Nu är jag före dig, Bernt. Fast det är ju tyst hemma hos dig. Så du kan vad faktiskt, hände? nu har städerskan gått hem så du kan prata nu, Bernt, faktiskt. Slut. Nej, men det här är jätteenkelt. Jag har ju tack vare bandjournalen lyssnat väldigt mycket på besläktad Kiss-musik. Och körerna här i början är Stanley Simmons, alltså sonen Simmons och sonen Stanley. Och en typisk låt från deras platta som kommer i höst, alltså nästan 20 år senare. Men så fort som texten börjar, men då är det Gene Simmons. Och så fort som det liksom blir så här hårt och tufft, ja men då är vi tillbaka till Carnival of Soul typ. Men det början, när jag fick höra den så tänkte jag, jävlar i min låda, var de med redan då? De var ju bara så här stora då. Så att sug lite på den, pojkar. Det är gött att suga. Vad säger Johan? Ja, jag skulle faktiskt säga att jag svalde en ödla. Sonic Boom, absolut. Varför inte? Varför inte? Man kan ju bryta mönstret. Även om jag förstår att man ville ha Sonic Boom som ett tema. Men
Absolut. Man hade kunnat ha lagt till den här på Sonic Boom. Varför inte? Sista låt är det näst sista. Vad var sista låten förresten? Var det inte Nej, det var inte på den plattan. Nej, det var inte på det. Det var fel skiva där. Fan, vad dålig man är. Nej, men absolut. Jag skulle kunna tänka mig att den här med produktionen på Sonic Boom. Ja, men varför inte? Det är en jävligt bra låt. Gene sjunger bra. Det är ett skönt riff. Så man vill ju lite grann spegla tillbaka till 70-talet. Men man vill ändå behålla soundet på nutida. Så att, ja, nej, varför inte? Hade kunnat platsa på Sonic Boom. Sista låten på Sonic Boom, det är ju Marko Rovenens favoritlåt. Säger? Ja. Den tar vi fan inte bort. Oj. Nej, men då får väl jag säga vad jag tycker om Hand of Fate. Jag tycker det här är väldigt mycket 90-tal. Det låter som 90-talsbanden som lät då. Clawfinger, Rage Against the Machine och allt det här. Bra grejer. Aj, Så att det är väldigt likt det. Sen är det väl lite Gene Simmons uppdatering när det gäller vissa saker. Men grunden är väldigt mycket 90-tal i det här. Ja. Och sånt här. Så att hade det kunnat bli någonting, ja. Jag skulle inte kalla det att det här är en korsning mellan God of Thunder och Within. Som det står i manus här som min assistent har skrivit. Och det är inte Bernt som har skrivit det. Men det skulle jag nog inte säga att det är. Men nej, det är väl en typisk Carnival Souls-låt lite åt det hållet. Men kanske att det hade kunnat passa på Sonic Boom också. Så att det tar bort det mönster som fanns på skivan. Att det händer någonting annat också. Ja, men återigen, vi måste bara säga, även om den här kom efter, alltså, han har ju så många bra låtar, Gene, som aldrig blev men någonting de av. kan inte ta bort låtar på Asshole här. Ja, Asshole är en klassisk skiva som speglar Gene Simmons karaktär 2003-2004, hur han var som person då. Vilsen. Ja, det kanske han var. Ja. Han kanske var vilse. Men vad säger Roger om den här då? Hands of Fate, har du sagt någonting? Nej, jag har inte kommit till skotten. De här körerna i början kan man ta bort helt och hållet. Det låter väldigt mycket Asshole-plattan, just de delarna. Jag tror inte den här låten är skriven för Sonic Boom överhuvudtaget. Jag tror att det här är bara en side-off, bara att han ville göra någonting. Han fick en idé och ville göra någonting. Han kanske planerade en Asshole 2. Ja, jag tror inte att det här var planerat överhuvudtaget i Sonic Boom, för den följer inte det mönstret överhuvudtaget. Man måste ju säga att den är extremt likt material som man producerar för Carnival of Souls. Han är ju kvar i det spåret. Precis. Så att jag tror att det här är bara han hade en tanke och ville göra någonting och spela in den bara för han kände det för helt enkelt. Kan det inte vara en gammal låt som man hade liksom halvfärdigt i Carnival of Souls men färdigställde senare? Ja, det finns ingen information om det. Nej, det känns som det. Ja. För det är ju Tommy och Erik Singer som ska vara med och blaja men på alltså, den. då snackar vi 20 år efter alltså. Ja, det... Ja, det kan ju vara så. Ja, men den sticker ju ut liksom för den är ju väldigt 95 typ. Men den kom över 10 år senare. Märkligt. Men Gene Simmons är ju så där också. Han kan ju komma med... om vi ska vara elaka mot Gene Simmons så har han väldigt svårt att ha en tråd igenom sina soloskivor som han har gjort. Ja, de är väldigt spretiga och det är väl typiskt Gene Simmons när han hamnar i Kiss också. Att han måste ha Paul som säger till honom lite att det där... Jag tar titeln, resten kan du kasta någon annanstans och sånt här. Så att han är för spretig lite. Han vill så jävla mycket ibland. Ja. Om han hade fått bestämma så hade Kiss säkert gjort 70 skivor hittills i sin karriär. Om han hade fått bestämma. Och då vilka program det hade blivit och mycket poddar. Men det är en intressant låt ändå, för det är som ni säger, den speglar liksom 20 år bakåt i tiden, så att det är därför jag tror inte att det här är till Sonic Boom överhuvudtaget.
Ja, för den passar ju inte in på den skivan. Nej. Och Paul hade ju aldrig sagt att det var en bra idé. Men jag tycker det är en bra låt. Jag gillar låten. Men Paul hade aldrig godkänt den där. Det är ingen av er som nappar på framtiden som jag pratar om. Jo, men att dina körer, det kan man hålla med om. Sen gick ju du bort på kisseriet där när Roger sa att han hade fimpat de där kören. Han var helt brutal. Och han passade på när du gick bort, då fimpade han dem. Så Men då är det ju som så att då fick körerna följa med över till framtiden. Och nu används de på det här albumet. Ja. Så att, ja, de har mycket sådana där körer och så kommer det låtar sånt där. Så att det är lite fascinerande på det sättet. Så att, Ja, det är det nu faktiskt. går vi på nästa då. Då är det något läskigt här. I'm Paralyzed från 1991. Här får man ju säga, den här blev ju nästan färdigställd till Revenge Paralyzed. Men den skiljer sig ganska mycket. Det här är lite gladare och poppigare versionen än som kom på Revenge. Och jag tycker att det är värt att de som lyssnar får höra den här versionen också. Den skiljer sig en del, men det är fortfarande rolig. Men det är lite mer popstuk på den här. Och efter den här tunga Hand of Fate så behöver vi slappna av lite grann och höra något som är lite mer poppigt. Och då tyckte jag den här låten passar perfekt. Som vi inte har pratat om på tidigare Volt. Men det är ju en rolig låt. Det är lite Gene Simmons mjuka sida. Men den största skillnaden mellan den här och den som kom på Revenge är ju att refrängen är helt annorlunda. Ja, men precis. Men har du hört den där versionen när de har rappare på Paralyzed? Den är ju riktigt konstig. Ja, nej, det har jag inte hört faktiskt. Nej, har jag gjort det? Men det finns en version där de har en riktig ghetto-rappare. För det här är mumlet. Ni vet det. Jaha, häftigt. Där har de någon rappare som rappar på. Ja, det kanske Vad de är tillbaka den någonstans? Vad hette Bruce Kulick har ju en kopia på den. Han brukar spela upp den när han är med i olika podcaster. Okay. Brukar han spela upp det, så det finns inte på något annat ställe. Nej, Det är han som har den. Men det låter... Och Gene Simmons, han röstade ju för att den skulle vara med rapparen. Men han var den enda bandet som ville ha med rapparen. De andra sa nej, no way. Han uppfyllde det sen till dottern. Jaha, hon har jag inte lyssnat på, så det vet jag inte. Där är, vad heter den låten då? Oj. Då är rappare med då? Eller? Ja, det är en rappare med i den låten. Ja. Okay. Men ska vi lyssna på den här nu då? Ja. Gonna tell you a little story. Now dig this. Alright. She knows who wears her pants, but she don't like to dance that dance. It's alright. It's alright. She knows it's understood. She does me bad, but it feels so good. And it was alright. Yeah. She gave me a wink, and I went the lights, and it was alright. It was alright. Sit off and ricochet, there's nothing left to say, but it's alright. But it's alright. Hey, oh, she's got me paralyzed. Hey, oh, but I don't care. Hey, oh, she's got me mesmerized. Hey, oh, chapter 2. Touch my nerves, I watch her curves. She'll kiss me where it hurts. It's alright. You got that right. Ja, man får bortse från de här datatrummorna och allting. Men i grunden tycker jag det är en Lattjo Lajban-låt. Och ni var ju lite emot det här OA-I när han körde Gene Simmons. Men jag gillar ju lite grann de här OA. Så jag tycker jag gillar när han kör de där OA. Och det understryker popkänslan i den här låten. Och jag vill ha en liten poppigare låt här. Tycker jag passar in bra. Det tycker det är en helt annan känsla än i den som kom på Revenge. Men finns det inte en farlig grej i den här låten för dig egentligen? Det finns en 85-trigger på den här. Kanske är det. Jag tror att den triggar igång din 85-mål, de där jävla synttrummorna som kommer där. Kan vara så också. Men jag gillar den här versionen också, även om jag gillar den på Revenge. Men
Det var i alla fall tur att han inte hade med den här rapparen, för den versionen, den är inte Lattjo Lajban. Men den går att hitta där ute också om man vill. Ja. Okej. Jag tycker, det är lite synd i den här låten att man knappt inte hör gitarrerna. Ja. Nej, men du får, det är ju demogrejen där. Du får tänka dem. Ja, men jag tror att den här det blivit mer fyllig. Ja, just det. Eller gitarrerna är jättelåga, man hör dem ju knappt liksom, så att Ja, det är sant. det är bara trummor och bas och sång liksom. Men visst, den jag vet inte om den varit så jävla mycket bättre på Revenge egentligen. Jo, det är vatten. Det är vatten. Jaha. Roger, nu håller vi hästarna, Roger. Ja, men jag kanske inte tycker det. Nej, så där kan du inte säga, Roger. Du är expert. Du får inte Tänk på vad du säger. Tänk vad du säger, Roger. Du är Ja, okej, expert. visst, Revenge är 100 gånger bättre. Många ser upp till dig, Roger. De säger att du är en klok man. Det där var det. Det där sa du inte, Roger, alldeles nyss. Fan. Men ska vi nu gå tillbaka till där vi var? Ja. Gene, han låter som Gene ska låta. Det är det här tjohej som vi vill ha. Jag gillar basgången på den här också, för den är också på tjohej-fronten som Simon ska låta. Sen är den ju inte klar. Det förstår vi ju varför. Men det här som jag pratar om, det var klart. Det vill jag gärna ha med en låt. Vilken låt? Jag vet inte. Ni får välja. Det här tjohej, vad betyder det i kisskretsar? Om man ska... Det betyder att sången som du hör från Simmons, den är glad, den är trevlig, den är tjohej. Det är lite det jag är ute och far efter. Okej. Svensk midsommarfest ungefär. Tjohej, tjohej. Nu tar vi en Men snabb. vänta, då måste jag få fråga en sak. Midsommar, är det samma mat som man har på påsken och som man har till jul? Eller är det något speciellt man har på midsommar? I svensk standard vet du att det ingår precis samma meny som alltid har gjort i alla svenska traditioner. Så vi ska inte ändra det. Det enda som saknas i julskinkan, det kan heta helgskinka då, eller festskinka i sådana fall. Inte midsommarskinka och inte midsommarost. Glöm inte påsken också, det är samma tradition också. Ja, då är det påskskinka. Som tur så finns det ingen midsommarmust i alla fall ännu, så att det kanske kommer. Det kommer kanske sen. Okay. Titta på det här och tänker, fan vilken bra idé, den tar vi. Då går vi till Johan. Johan, nu har du varit alldeles tyst i denna kissexpertfråga. Och vilken mat som serveras på midsommar och allt det här. Så jag säger så här att demon är bra. Den färdiga produktionen har varit bra. Det är en jävligt bra låt. Punkt slut. Okay. Jag säger då kortfattat att den som hamnar på skivan vinner. Den här är spännande men inte tillräckligt. Jag är glad att det hamnade en annan version på skivan. Men den här är säkert bra på din skiva. Så att det är bra ändå på sitt sätt. Men inte någon jättehurra tycker jag. Så att men det var spännande. Och det riktigt tråkiga svar det där egentligen ut att säga någonting. Ja. Så att då går vi på sista demon här på avslutningen på skivan, Dade. Jo, det är slut. Ja, Bells of Freedom, sista låten på skivan. Ja, och nice. Vad är det här? Är det här den här som han som sjunger i Tyskland alltid, som är med i den här... David Hasselhoff. Ja, David Hasselhoff. Freedom, är det sånt? Ja, det är lite den filmen. Du är inte helt illa ute där. Jaha, okej. Jag tänker ju en låt som jag vet att du, Marco, upptäckte på senare år som en ganska bra låt på en senare Kiss-skiva på Psycho Circus var ju den här Journey of a Thousand Years. Och jag tycker att den här låten som avslutar den här Volt 4-skivan, den påminner en aning om den. Det är som en blick in i framtiden. Det är någonting bra på gång. The Bells of Freedom är faktiskt för mig idag. För att idag ringde det ut och jag går på semester. Så jag tycker att det är ett fint budskap. Jag vet när jag la ut den här låten på YouTube någon gång. Då var det någon som... Jag la bara ut 1 minut så att man kom undan med det. Och då skrev han, kan inte du lägga ut hela låten? För jag måste höra hela låten och tänka på hur det är att få slippa min egen familj. Han var less på att vara hemma, det var någon tonåring som skrev. Nej, men jag tycker att det är ett fint avslut det här med friheten. Nu blickar vi in i framtiden. Det är ett naturligt avslut. Den är lite episk om man kan säga det. Lite grann som Journey. Den är ju från den perioden. Ja.
Det är kanske en systersång till Journey of a Thousand Years. Ja. Bra Så att- avslutningslåt. Ja, vad spännande. Men då lyssnar vi på den då. Ja. Är ni beredda? Och så får panelen sluta att skriva om kokta ägg och rättelser och allt möjligt här nu. De kunde inte, de var tvungna att fortsätta att diskutera efter. Vad är det med de här personerna? Vi ska ju lyssna och analysera på låten. Det här är inte trovärdigt att ni skriver om kokta ägg samtidigt. Alltså nu kör vi låten här nu. Don't believe what they say to me. I've heard it all before. I've been fooled so many times, can't take it anymore. Wonder if I'm the only one who's gonna even up the snow. And I ain't gonna change my mind. Time to let my heart be my guiding light. No more teachers, preachers, past or future lies. And this time, please let my conscience be my guide. Let the bells of freedom ring. Give the children time to sing. Let them breathe in and let the bells of freedom ring. I believe this time it's real and this time it's gonna last. No more lies, no Det där var ju spännande. Ja, men vilken fin avslutning på den här sessionen vi har haft. Du får springa ut, du får höra klockorna ringa, det är frihet som gäller. Och det är ganska mysig stämsång där av Gene Simmons. Han lägger 2 olika sångslingor där på, hörde jag nu. Låter ju väldigt vackert. Så att det här skulle verkligen kunna bli en episk avslutning på våran lilla sån här voltupplevelse. Vilken fin bit. Ja, du är envåldshärskare här och vill stänga voltarna för gott här nu, hörde jag. Innan vi hör extra nummer från Johan Wallin. Så det kan ju komma en extra där. Ja. Och får jag fråga en sak? Är det här 1978? Den här? Nej, Är det en 90-talslåt? 97. 97 Bernt. Hur tänkte du, Bernt? Vad var det som gav de vibbarna? Det handlade om att 1978 så gav inte Kiss ut ett album. Gene Simmons soloplatta. Ja, precis. Och därför så luktade väldigt mycket 1978 om den. Jag tänkte faktiskt ett steg längre. Jag tänkte att man kunde byta ut Gene Simmons mot Magnus Uggla på den här. Det hade funkat, förstår ni. Ja, det Ja. hade det kunnat. För att jag hade nog kunnat stoppa in Slade-sångaren i det här också. Noddy Holder, numera 80 bast. Grattis, Noddy. Han hade kunnat tralla på den här. Är han 80 nu? Ja, fyllde Så att- för bara ett kort tag sedan. När vi spelade in det här. Ja, men jag skulle säga, nu är det här demot så man skulle slipa på det, så finns det någonting där. Så att det är lite positiva vibbar på den här. Flaxar lite och kan bli någonting som man får säga av demosar. Och varför den inte har blivit, det kan ju väl bero på att Paul inte har gillat den här. Därför har han aldrig kommit med på. Men där kunde jag nog ha sagt att och hållit med att det här kunde han nog haft på Asshole i sådana fall. Slipat på den och kanske tagit bort den där köpta norska låten egentligen, men den hade inte den. Bra ju. Ja, den var bra då. Nu är den rätt så. Lyssna på den idag så känns den rätt så urvattnad fan, så att det så att den är inte så spännande. Så att det. Men jag tror att de ratar den här från Psycho Circus för att det var för många låtar som var i det stuket. Ja, det hade ju Journey of a Thousand Years. Jag tycker den påminner en hel del om den. Ja. Och sen har det We Are One också som är samma stuk. Ja. Så att, ja. Ja, vi fick ju ta bort den tidigare där som Daniel tyckte skulle varit med istället för. Var den här Everybody Wants, eller ja, det kan inte vara att det var I wanna rule the world. I wanna rule the world. Den var ju Just det. superbra. Ja. Ja, den var superbra.
Ja, men vilken refräng. Så du hade bytt ut alltså I wanna rule the world och Bells of Freedom mot tagit bort We Are One och Journey of Thousand Years? Nej, Journey of Thousand Years tror jag inte han hade tagit bort. Nej, jag tror jag ska byta ut We Are One mot Den är ju så jävla bra, We Are One. ja, jag tycker den är lite för Kumbaya. Jag gillar mer den här. Fast den andra låten som du sa var Kumbaya den med. Ja, men I wanna rule the world är ju lite mer så här empowering. Liksom du känner makt. We Are One. Ja, men jag förstår att folk gillar We Are One, men man såg ju igenom det när man förstod att det var dollartecknena på den tiden när Psycho Circus kom. Nej, det så var kan inte, du inte det var säga. inte, det var, jo det kan jag säga. Kiss kände ju med hjärtat. Vi är tillsammans med men fansen. jag skulle inte vilja vara utan We Are One, men jag tycker det är synd att båda de här två låtarna som vi nämner nu, de borde ha fått en färdig version. Jag tycker det är bra embryon till mycket bättre låtar än vad som fanns på Asshole. Som han har ju gjort själv, Gene. Varför köpte han skiten? Men om man hade lagt den här som avslutning på Sonic Boom då? Ja, det kunde ha gått kanske. Vilka har inte sagt vad de tycker här då? Bernt Nej, har sagt. jag har inte sagt så mycket heller. Nej, men säg vad du tycker då, Roger. Helt okej låt. Jeans basspel är också mycket filidutter i den här. Mm. Och det är mycket harmoni det kallas när de sjunger. Filidutter när han spelar lite konstiga toner på basen. Han går ner på halsen och gör lite lägger lite extra toner om man säger så. Han piffar till låten. Extra cheese. Ja. Är inte filidutter surisar som man köper i påsar? Jag trodde du skulle komma tillbaka till bindesträcken här nu. Det är inte de filidutterna jag pratar om. För mina filidutter är utfyllnad i låten. när det kommer till några toner extra. Bernt har rätt. Det finns en supersur apelsin, filidutter. Ja, du ser, då kan du köpa den där och ha det så att den är extra fyllnad. Den fyller ut dina trudelutter där. Han kan sin godis, Bernt Månsson. Ja, Roger. Ja, jag var färdig. Ja, men Bernt sa ju det att han tyckte att det var en uggla-grej. Ja, du är Johan då. Men vänta, jag kan nog fortsätta. Jaså? Ja, du behöver inte, men vill du? Så. Jag har varit så jävla snäll under den här podden och bara släppt fram er allihopa. Så tänkte jag, det kan jag ta ut på Johan Wallin här. Fan, han ser så fin och snäll ut. Nej, men vad tror ni? Ja, alltså, när jag gör Bernt-journalen, då har jag någonting som heter Bernts heta vax. Det är alltså en sortering på låtar eller plattor som jag tycker är jävligt bra. Och ibland så sorterar jag ut en del därför att det är något skit med dem i alla fall. Och jag tänkte på en grej. Skulle man kunna ta en Kiss-låt, byta ut sången och istället ha growl på den? Den här till exempel. Skulle man kunna ha gjort det? Vad skulle syftet ha varit då? Att få något annorlunda, någonting som stack ut på den. Men varför just growl? Därför att det har Kiss aldrig haft på en... Ja, men det har ju fan ingenting med Kiss att göra. Jo, det kan ha. Ifall man har growl på en låt, då har det med Kiss att göra. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ska Johan säga någonting? Ja, får Bernt, vad drack du för kaffe egentligen här nu? Jag fick ju inget, det var ju det som var fel. Vi tar Johan här. Johan, rädda upp det här. Men jag tycker om låten jättemycket, men jag vet inte riktigt vilken skiva vi skulle placera den på. Vad sa vi när var han skriven? 97. Till Psycho Circus. Ja, då hade vi Psycho Circus. Det hade kunnat komma på den You Wanted the Best, eller vad hette den där skivan? Ja, det var 96. Ja. Just det. Ja, nej, jag vet inte riktigt vilken. Sonic Boom, nej. Men Asshole då? Kunde han peta in den där? Ja, men på Asshole kan det mesta vara med, har du ju sagt ikväll. Nej, men samtidigt, han hade väl potential att vara med på Psycho Circus, men nej, det är väl, kanske Asshole också. Men du gillar den, vad är det du gillar då som du tycker? Nej, men jag gillar Jeans sång överhuvudtaget. Det är lite grann det här Going Blind. Ja. Samtidigt som lite grann Gene Unholy
någon kombination emellan det där. Så jag vet inte vilken skiva vi skulle placera han på. En singel. Ja, en singel. B-sida. Kunde han vara på Psycho Circus? Ja, absolut. Nu har du ju räddat dig själv med dina B-singlar, så du har ju släppt fram 15 singlar snart, Jag Johan. vet Så att inte hur jag ska komma ur det här. du klagar att vi sätter alltid Hot in Shade, du bara släpper singlar. Nej, Hot in Shade var det inte. Nej, men jävligt svårplacerad låt, men helt okej låt. Ja. Absolut. Det kan vi väl säga. Men då sammanfattar vi det här. Jag skulle vilja ställa en fråga först, som jag funderar på hela kvällen. Ja, vad har du funderat på då? Eftersom Gene har så mycket låtar som inte är släppta. Är han för dålig låtskrivare för att kunna sälja de här låtarna? Och vad tyst det blev. Jag skulle säga både ja och nej. Det beror på vad Jag tror inte han har försökt. Nej, precis. Han har nog försökt. Jo, Det finns bevis där han tjatar in den här, vad hette han, Eskimosan till några. Han har ju prövat några stycken, va? Det har han gjort. Men många av de här låtarna som är på den här skivan som vi har pratat om idag, de tror jag han har väl hoppats att de ska komma med någon gång. Ja, men jag tror att Gene Simmons har svårt att sälja låtar för att de är lite för personliga. Han är inte en sån låtskrivare som skriver åt andra riktigt. Nej, men 2 av de här låtarna har ändå kommit med på andra plattor sen. Jo, för att de har varit så att de mottagarna har accepterat kanske efter men de har ju varit med kanske och skrivit låtar. Ja, efter våld och hot, och Gene Simmons har stått där med snälla. Jag tror inte Gene Simmons är för att jämför du honom till exempel med Desmond Child som är en exemplarisk låtskrivare åt andra, och när han förklarade för oss varför han vart som han vart, det var ju att han själv var ju inte den artisten. Han kan ju sjunga. Det har vi ju hört när han var där. Otroligt bra röst och alltihopa. Men han är inte en sån person. Han vill skriva åt andra. Gene Simmons däremot är ju en frontperson. Han står ju gärna själv med där, och låtarna är nog för många gånger för personliga för honom. Det är bara att titta på de låtarna han skrivit med genom åren. Sen vet jag inte hur han gör. Alltså, det känns som Desmond Child. Han sätter sig med artisten och så verkar man fram det tillsammans. Gene Simmons gör ju typ färdigt låten och sen försöker han shoppa runt den. Kanske är det svårare att få den här, för artisten känns inte så delaktig i låtskrivandet och är inte så sugen då på att använda. Men det var ju det Desmond Child sa ju. Han satt ju, Ricky Martin han satt med en jävla akustisk gitarr i en jävla badrummen hos honom och skrev. De kom fram till den här stora hitten och vid, och det tog ju, och den satt ju helt plötsligt, så kom det bara, där kom den. När de sa någonting, och det är ju det som är, jag tror inte Gene Simmons har en idé och sen har han nog svårt att överge idén. Han måste ha någon som är jävligt bestämd mot honom, som Bob Ezrin då, och säger det här, Gene, det här får du skärpa dig på. Och sånt här, och så att det är lite olika. För det är ju samma fenomen med Paul också, men han skriver ju bra låtar. Han skulle ju kunna skriva massor med låtar. Han försökte ju. 87 där gjorde han ju den där demotejpen, men det var ju ingen som nappade på dem. Fast jag tror att det var vid fel tidpunkt. Kan det vara det? Men Pauls låtar är ju också väldigt personliga. Det är ju ett Paul-stuk på hans låtar, det kommer det ju inte ifrån. Ja, fast det är ju på Desmond Child också. Ja, men Desmond Child lyckas ju göra dem att de passar artisten. Ja, det är sant. Och jag tror inte Paul har ju gjort, och Gene. Nej, vi hade ju den här, vad hette den här Doro-låten, Only You. Som många hade försökt göra. Det var ju flera band. Och vi kom ju fram till att den låter ju likadan hos allihopa. Det var ingen artist som hade en personlig aura i låten eller någonting. Det låter Gene, och då tyckte vi men Gene var nog bäst på ut allihopa. Men det finns ett annat exempel också, Cher's A World Without Heroes. Sword and Stone är samma sak. Kiss Demon och den där som kom ut. Det är ett mirakel att den inte är med på någon skiva. Ett mirakel, det betyder... Vänta.
Ett Nej, mirakel betyder nej. att det är tur att han inte är med. Du menar Nej. väl inte det? Nej, den skulle ha varit med på en Ja, platta. precis. Ja. Nu ska vi inte blanda in religion och grejer här. Så nu har vi oss lugna här. Nu går vi till här. Vilka var avsnittets överraskning utav Daniels val? Var det någon som ni tyckte, wow, det här var ju lite annorlunda? Ja, Everybody Eller, Knows. oj, det här hade jag inte trott att han skulle rota fram. Och för mig kan jag väl... Det var väl någon jag inte tyckte om överhuvudtaget som jag inte förstod. Men säg någon du gillar är ju trevligare. Ja, men du vill ha positivt. Men det var ju den här Everybody Wants. Everybody Wants. Ja, den. Ja, Ja, den. det var lite skräll Och för mig. och sen var det väl den här Bells of Freedom också som kunde bli... Den här Unparalleled... Nej, det kan jag hoppa över. Den som vart är ju mycket, mycket bättre. Sen vet jag att Johan suckar därför han gillade ju den här poppiga varianten. Men han gillar ju Unmasked också. Så att Det gjorde jag också, men det fick jag inte tycka. Nej, för du är inte sund. Du är ju expert, Roger. Johan Wallin är bara bootleg-expert. Det är en helt annan sak. Ja. Så att men vad hade ni någon överraskningar? Någonting som överraskade? Ingen? Ja, det som överraskade mig var ju We Won't Take It Anymore. Du tyckte den var så dålig. Ja, den stora hitten där, ja. Just det. Ja, du har inte förstått. Den skulle storheten. inte skakat om Twisted Sister We någonstans. won't take Nej. it anymore. Nej. Det är en bra refräng, herregud. Oj. Ja, det märks Daniel att du bor i Umeå. Okej. Ja. Jag kan väl stänga den här genom att säga att jag är tacksam över att få ha varit med. Jag tycker att det har varit otroligt spännande. Nej, vi kommer inte stänga podden ännu. Vi har några punkter kvar, Bernt. Men vi har spelat alla låtarna. Nej, men du ska bara svara på frågan. Var det någonting som var överraskning från Daniel? Ja, men jag försöker berätta om den. Ja, min överraskning, Ja. frånsett att du överraskade mig nu med vad du sa. Ja. Min överraskning är ju fortfarande att jag tänkte att vi har väl hört alla låtarna. Vi vet ju redan vad som var bra eller inte. Och sen så får jag vara med på en slags överraskningsresa som överraskade mig väldigt mycket. Och jag har fått lyssna på väldigt många fina grejer i en ovanligt bra ljudversion också. Nu har jag inte mina dyraste lurar på mig heller, men om jag hade haft det så hade jag nog tyckt likadant. Okay. Så att jag är tacksam. Okej, du är positivt överraskad utav helheten. Alltså. Okej, ja. Tacksam. Ja. Roger, ingenting där? Och... Ja, men jag har redan sagt Everybody Ja, just det. Wants. Ja, du vart chockad också utav en grej. Ja, där. We Won't Take It Anymore. Men hur står sig Rogers val jämfört med Daniels svar på det här då? Ja, men ska inte Johan få säga vad han tyckte Ja, men då? sa inte Johan någonting? Nej. Ja, men jag tyckte det var bra. Alltihop. Ja, det är typiskt Johan. Du vet, Johan är så här dåligt Kiss. För han bara Nej, gillar Johan hade helt rätt den här gången. Det spelar ingen roll vad Kiss släpper så säger han att det är bra. Jag har aldrig hört Johan säga att någonting är dåligt med Kiss. Det är konstigt. Det där. Jo, Peter Criss var någonting dåligt med Peter Criss någon gång. Ja. Det har du gjort faktiskt. Men hur står sig det här utmaningen mot Roger här? Var det grejer... en utmaning? Ja, hade Roger missat de här? Då måste jag säga, får jag bara säga så här. Det var ju jävligt orättvist för då fick ju Roger först 3 chanser att ta 30 låtar. Ja, men han är ju och så fick jag det som var kvar. Ja. Så med tanke på det så tycker jag gjorde ett bra jobb. Det var inte ditt jobb vi diskuterade. Det var mer bara hur stod sig mot de här mot varandra? Var det en komplement eller var det en chock? Jag tycker det var ett komplement. Ja, absolut. Ja. Så att det var ingenting där. Så det var ingen nackdel och sånt där. Och så kommer vi då ställa det här till lyssnarna. De kommer också få rösta på låtarna som vi brukar göra. Så lite spännande. Och där har vi pratat färdigt om Volten 4 nu. Ja. Är det som så då, Marco, att de kommer få skicka ett vykort hem till dig med sin... Nej, Postnord litar jag inte på. Så att vi kör med Facebook där. Det är enkelt att bara klicka i så här vad man tycker. Men det finns någon som vi tycker mycket om som brukar ha tävlingar med vykort. Ja, han har tävlingar med vykort och han får ha vykort för han tycker att det är roligt. För att han är ju inte på Facebook längre. Därav saken. Därför så blir det vykort. Därför blir det vykort. Då kör han traditionellt och sånt här. Är det någonting ni vill säga innan vi stänger podden idag?
Ja, det ska bli spännande att se om Johan verkar fram en Volt 5. Den här är ju ganska bespottad, den här Volten, och folk säger att det är mycket skräp. Men jag tycker vi har grävt fram snart 40-50 låtar som är helt okej. Så att det är lite häftigt. Johan, du får det jobbigt nu. Ja, nu har du 40 låtar inte Nu är färdiga på. bottenskrapet kvar. Så du menar att Johan Wallin, han ska ut och demonstrera och vill komma med en femma här. Jag ska Jag försöka. tror den kommer. Ja. Ja. När den kommer vet vi inte. Och Bernt, han kommer inte krysta fram en Volt. Nej. Hur vet du? Jaha, nu har jag provocerat fram det. Nu ska han ta fram en Bernt, bara du är för det. välkommen att göra en avsnitt nummer 6 om du vill. Ja, jag kan han säga numret passar ju bra. Volt 6 med Bernt Månsson. Det tror jag blir bra. men jag kan säga att någon Volt 7 kommer inte med mig. För att jag har fått tillräckligt med doser utav Volter redan nu. Och jag hoppas, jag håller händerna så här, att det inte kommer några fler Volter. Så att nu är Daniel tillbaka, så då kan vi säga hej då till allihopa här nu. Ja. Och så synes vi och höres. Det är snart en höstsäsong och då laddas det för fullt. Och tack Daniel. Tack alla. Ja, tack själv Daniel här. Det var bra. Tack och bock. Så att inga fler Volter, tack Daniel. Hej då!